förare berättar om huvudsaken, hjälmen. Och så har vi träffat Lejonkungen David Ruud. Västervik Lejonen, ja. Vad tycker du att man ska se fram emot idag? Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, först och främst har vi bett vädergudarna, för nu får det vara slutregnat. Det kommer ju en jätteskruvet här, men förutsättningarna i Västervik är alltid bra speedway. Det går fort, den duckar preparerar banan och så har vi två kanonlagar. Det ska bli riktigt roligt att titta på. Vi tittar på hur omgången ser ut i övrigt. Västervik Lejonen här i Kanal Plus, som sagt. Lite Vetlanda varje. Rospiggarna möter Piraterna och Smedarna tar emot Dackarna. Tar vi en liten titt till tabellen så ser vi att våra lag så här långt ligger på en tredje respektive en sjätte plats. Vad säger du om placeringarna så här långt för Västervik respektive Lejonen? Ja, alltså det är en bra bit kvar till slutspelet. Lejonen har ju inte åkt komplett ett lag så många gånger, men överraskade Västervik. Jag trodde själv inte på Västervik, men har gjort ett jättebra jobb. De åker ju nästa med samma lag som i fjol, så att, det är jättekul. Du är lite inne på det. Vi låter Stefan och Tobias vidareutveckla det här med Lejonen och skadeproblemen. Vad ska du hitta? Ja, man saknar ju några namnkunniga förare till den här matchen. Chris Holder är alltjämt skadad. Liedam kör inte heller i den här matchen. Han är inte skadad men medverkar inte här. Och då är frågan, Tobias, vad ger du Lejonen för möjligheter att vinna den här matchen? Nej, jag ger dem väl goda ändå. För jag menar, Nicky har åkt där i många år. Han hittar runt här och likadant har vi då idag också. Vi har haft denna som är hemmaoval då. Så de kan nog den här banan om. Ja, vi är förhoppningsfulla på att det blir en jämn och spännande match. Visst är vi förhoppningsfulla, och med de förhoppningarna så tar vi en djupare titt på förutsättningarna. Seger hemma mot Rospiggarna förra veckan gör att Västervik med 5 matcher körda står kvar på en stabil tredje plats. Lyckat för 2 av klubbens förare i helgens fjärde VM-deltävling som kördes på parken i Köpenhamn. Nils Christian Iversen överraskade inte bara sig själv när han gick vidare till final. Och polacken Tomasz Golob ryckte för andra året i rad åt en pallplats. Och konkurrensen är hård i årets elitserie. 2005 tog Västervik det efterlängtade guldet och därefter silver både 2006 och 2007. På pappret kan de vara en av årets guldkandidater. Och frågan vi ställer oss är, hur ska 2009 sluta? Tyngre går det för de regerande mästarna Lejonen som efter 6 körda matcher placerar sig på en sjätte plats. Förra veckan stod klubben över och matchen innan det förlorades borta mot Dackarna. En match som dessutom fick avbrytas efter 12 körda hit då regnet minst sagt dansade loss över Småland. Lejonkungen Nicky Pedersen är tillbaka i laget, vilket kan vara viktigt för kvällens resultat. I helgen för GP hade hemmafavoriten all press på sig, men en punktering satte stopp för dansken som inte ens tog sig till kvar. Ett pressat Lejonen hoppas kunna ryta ifrån och bryta förlusttrenden redan ikväll. Ja, det kan man ju förstå att de hoppas på. Jag tänker på en sak, Mats, som reporter Maria nämner här. Västervik som guldkandidat. Hur långt kan man gå, tror du? Ja, de kan mycket väl ta guld med det flytet de har nu. Och är duktiga på hemmaplan framförallt. De vann ju SM-guldet med nästan identiskt lag som de har idag. Så att jag ser absolut ingen omöjlighet. Det är ju så att ni kan jättegärna mejla hit. Eller smsa för den delen. Kanske har ni frågor om Västervik. Kanske motståndare Lejonen. Eller någonting helt annat som har med speedway att göra. Så mejla in era åsikter, frågor på motor@alplus.se. Eller så smsar ni på 72120. Åsikterna är varmt välkomna. Och Stefan och Tobias, det är väl dags för att titta på laguppställningarna. Ja, och hemmalaget Västervik, de saknar Grigori Lagota i den här matchen. Han har tur med sitt visum och det betyder att Kevin Dolan kommer in i laget på reservplats tillsammans med Anton Rosén. Och det är flera förare i Västervik som har visat en väldigt fin form under den senaste tiden. Ja, de har ett väldigt intressant lag och vi såg ju Iversen i helgen här då som var uppe och nosade på pallplatserna i GP:et. Och sen ska vi se nummer 7 med Anton Rosén, också en sån här kille som är intressant att titta på. Ja. Spännande ung kille som kommer från Avesta. Ja, Mats, vad har du att tillägga? Ja, tittar man på Västerviks lagar nu, det ser jättestarkt ut. Ser man tillbaka en vecka också när de hade Chris Herri som en GP-stjärna på reserven, så har de ju fantastiska alternativ till att prestera som de gör just nu. Då är det väl dags att ta en liten titt på motståndarlaget.
Och som jag var inne på tidigare så saknas en del förare i Lejonen. Chris Holder finns med i lagställning, man kommer att köra riders för honom. Lewis Bridger har man kontrakterat och det är en ung kille, nyligen brittisk juniormästare som kör sin första match för Lejonen på reserv tillsammans med Dennis Andersson. Ja, det är en kille som spås en lysande framtid, säger de, så ska bli intressant att se honom här ikväll. Mm, och riders replacement, ja det får vi ni utveckla ner i studion. Riders replacement ska vi alldeles strax utveckla. För först ska vi prata med Anders Fröjd, lagledare för Lejonen som vi har med oss. Anders, hur funderar du inför dagen, kvällen? Nej, det är en tuff uppgift att möta Västervik på bortaplan. Och de är inne i en bra trend nu så att vi kommer nog få veta att vi lever idag. Varför inte Liadam spelar? Nej, Liadam är kontrakterad på 68 matcher och den här matchen ingår i hans planering så att har en anledning igen. Bra, då vet vi det. Vi ser fram emot att prata med dig senare igen, Anders. Tack. Tack så mycket. Ska vi ta och utveckla det där nu? Riders replacement, förklara. Ja, det låter lite komplicerat tycker jag med namnet. Och egentligen, det är så att ett lag som får en av sina två toppåkare skadade har alltså en möjlighet att köra någonting som kallas Riders replacement. Och det innebär att de andra fyra ordinarie förarna kan ta ett av den här killen som är då skadad ordinarie hit. För- och nackdelar. Fördelen är då till exempel om man är väldigt jämnt och bra lag som man kanske kan få ihop på 7-8 poäng på Riders. Ett lag som har toppar fallerar alltid i slutet när det drar ihop sig mot nomineringshitter. Men det är ett alternativ för ett lag som kanske har en dålig trupp. Det är ett alternativ för att man ska kunna få ett lag som presterar ganska bra för publiken skull också. För jag tycker ändå att snacket har gått att det är särskilt bra. För nej, alltså det är aldrig bra. Om man tar som exempel här om Thomas Gollob är skadad och man kör riders för Gollob, ja då finns inte Gollob på plats och kan prestera som han gör. Så att självklart, det är ingen nytta med det. Vi har med oss, tack så jättemycket Mats, vi har med oss hemmalagets lagledare Peter Pekka Helgesson. Hur funderar du inför det här mötet? Nej, alltså vi vet ju att Lejonen är ett bra lag och de är väl lite sargade idag i och för sig, men vi ska ge dem en match som det känns. Hur ser banan ut tycker du? Nej, den är i ordningställd igen. Det vart väl lite mer fest än vad vi hade från början. Men det fixar grabbarna, det är inga problem. Bra, tack så hemskt mycket. Ja, tack. Det har ju fixats lite med banan. Vad har man gjort egentligen? Man har försökt lägga på ett torrt material som ser ut faktiskt som lite grövre tennismassa. Håller på att säga, men typ stenkross. För att blanda med det blöta och torka upp igen. Så att banan så helt otroligt bra ut när vi kom hit idag. Så kommer det som vanligt en liten regnskur och förstör alltihopa. Men jag tycker de har gjort ett jättejobb och de är duktiga i ordningbanan. Så att det är laddat för som Peter Pekka säger, det är fäste i banan och då brukar det bli bra spel. Ja, något regn har vi inte tänkt att det ska komma ikväll. Vi tar en lite närmare titt på banan. It's not a big drag, it's fairly small, but you know, it's pretty wide, so it's always good from good racing here. You know, there's sometimes a bit of passing here, and you know, I would say it was a bit more grippy a few years back, but they changed the material here. But it's a good race. It's a good racetrack. It's always well prepared. What do you say about the gates? Which gate would be best? Definitely the inside. It's not easy from gate four here on this track. You really have to make a good start to come across from four. But now apart from that, I think the first three inside gates is okay. What do you say about the condition today? I haven't seen the track after the rain now, but you know, normally it can take a bit of rain here. It just seems to suck the rain and. It makes it a bit more grippy, but I think when I looked at it a few hours ago, it looked pretty good, and I think it looks good for today. Ja, Mats, håller du med om det som Iverson säger till Stefan om banan? Ja, tycker jag. Vad han säger det är att han tycker att det är en bra bana. Det finns många racinglinjer att åka på, men samtidigt så är det ju bana 4 är ju jättesvår att komma in på om man inte får en kanonstart, tack vare att det är så brett. Men det gäller att vara lite lurig i första svängen också. Ska vi ta lite titt på startlistan hit nummer 1? Mats, vad säger du om det här? Ja, det är dags för första hitet. Alltid spännande. Lite nerver står på spel. Se hur banan reagerar. Och
tror det kanske blir så här första andra heaten nu lite följa John-aktigt. Ingen som vågar ta det initiativet och gå ut och se hur banan reagerar framförallt. Vi tar och lyssnar till Bjarne Pedersons tankar inför det här mötet. Well, you know, it's a meeting like all other, you know, the Swedish league is very strong, so there's never any easy teams there, you know. We, you know, hopefully we'll get a good start of the meeting like what we have on the other two home meeting, you know, and carry on from there. Last week against Rotbergarna you had the race jacket number one, today you have number two. Is there anything you have talked about, Peck, about, because you in the first heat you have gate one? No, I think, you know, there's a little bit changing in the team from last week, so I think, you know, they're probably moving a little bit around to find what they feel is the best for the team, and I think the first home meeting I have number two, so, you know, we're moving a little bit up and down, so, no, you know, the most important is, you know, we got a good start of this meeting, you know, and keep going. Dansken Bjarne Pedersen har visat väldigt fin form under den senaste tiden. Han har bara tappat 4 poäng på 2 matcher den här säsongen. Och han står på innebanan här i första heatet. Förra veckan när man mötte Rospiggarna, då vanns 10 hit från bana 1, 3 hit från bana 2 och 3 hit från bana 3 och ingen från bana 4. Nej, det var det lite. Mats var inne på att det är väldigt svårt att komma in från ytten och ta ledningen. Så det gäller att vara lite förnulig som man sa. En annan taktisk grej när det gäller att ha Pedersen som nummer 2 är att han stärker det femte hitet då han kör tillsammans med Henrik Karlsson, men vi får återkomma till den. Nu är det dags att dra igång den här matchen med Bjarne Pedersen, David Bort, Thomas Kapinski och Piotr Swiderski, de fyra aktörerna i det första hitet. Pedersen får en bra start och Kapinski kommer med det på utsidan. Det är 5-1 läge för hemmalaget ut på det första varvet. Det är Watt som är trea. Ja, de var lite tveksamma där, Dave Watson. Han kunde runda rätt så enkelt. Kapinski i första svängen. Och här i det första hitet är det förstås svårt att göra någonting bakifrån med tanke på förutsättningarna. Ja, det ser ut att vara lite bättre i banan med, så tugga på rätt så bra där framme för Bjarnen. Bjarne Pedersen alltjämt i ledning. Kapinski har vissa problem i första kurvan. Han håller den andra positionen, men så kommer Dave Watson närma sig. Sista varvet nu. Dave Watson som har problem med formen under den senaste tiden, men har fått en nyrenoverad motor till den här matchen från trimmaren Janne Andersson. Men här kan han inte göra någonting. Nu kör han på utsidan, men Kapinski håller undan och det blir en förmätta för hemmalaget i det första hitet genom Bjarne Pedersen och Thomas Kapinski. Och då förstår ni förstås att det jublas här i Västervik. Ja. Ja, det tog några varv innan Dave Watt kom på hur han skulle göra med banan, och hade han börjat så kanske det hade varit en annan utveckling på hitet. Men Bjarne såg ju grymt bra, stark ut där framme, så det var inte så mycket att säga om han hade en kanonstart här från inne. Så. Och Kapinski följer med bra där på utsidan. Ja. Thomas Kapinski, polacken som i fjol körde för Hammarby, som nu gör sin första säsong för Västervik, har haft skadebekymmer. Men finns nu med i laget. Det här är hans andra match för Västervikslaget och bästa tänkbara start för hemmalaget. Vi har med oss just Bjarne Pedersen. Bjarne, grymt. Har vi inte alls det? Inte riktigt än. Först ska vi snacka lite om det här hitet. Vad säger du? Var det... Nej, det var väl kanske enligt planerna lite, som vi sa, följa John lite avvaktande. Dave Watt börjar ju komma på det efter ett par varv där, och det viktigaste är nog, om man vill pröva någonting, att man åker så pass långt in i svängen så man slipper få den här tunga spruten på sig i början. Men det syns här att det kommer att bli riktigt bra spel framåt kväll. Bjarnes insats? Det är alltså, han är ju enormt duktig och startsnabb, och då vinner man gärna hitna. Det är så? Ja. Inte mycket mer om det. Nej. Men säger du någonting om fortsättning? Ja, men det har vi ju Bjarne på gång. Grymt stark, sa vår expert Tobias, att du såg ut Bjarne. Hur känner du själv? Bjarne, jag vet inte om du hör mig, men grymt stark, sa vår expert Tobias, att du såg ut. Hur känner du själv? I can't hear anything. Hello. Yeah, okay, in English. They say you're looking really strong, Bjarne. How do you feel yourself? Yeah, you know, we got a lot of rain before the start of the meeting, so, you know, it's really gribby out there, so, you know, we need to change a little bit set up on the bike, but we make a good start of the meeting, and that was important. Okay, great, thank you so much. Då tar vi en titt på nästa heat 2.
Och startlistan som ser ut som följer. Vad säger du om den, Mats? Jättekul att se två svenskar. Louis Bridger pratar om honom förut. Jag tror personligen inte på honom så mycket med tanke på att han inte åker med egna grejer heller. Anton Rosén, en ung förare som det har gått bra för. Så här säger han själv om sin utveckling. Ja, jag tycker det bara går framåt och framåt hela tiden. Det flyter på hela tiden. Det går bra helt enkelt tycker jag. Vad är du mest nöjd med i din körning? Starten har suttit bra och sen har jag kommit efter. Det har jag lyckats komma om också. Så att det mesta är jag väl nöjd med kan jag säga. Så det är skönt. Nu har du Dennis på andra sidan ikväll som du har kört mot många gånger redan från knattetiden. Då ligger det något prestige i när du möter honom? Lite grann kanske ligger vi lite bak om man tänker på det. Men han är motståndare så det är bara hoppas att han kommer bakom. Andra hitet på gång och reserverna möts för första gången den här kvällen med Dennis Andersson allra längst in. Utanför så har han Kevin Dolan, telebanan Louis Bridger och på ytterbanan Anton Rosén. 5-1 alltså i det första hitet för hemmalaget. Och Dolan hoppar iväg riktigt bra. Dolan hoppar iväg bra. Det är Bridger, 1-2, Dennis Andersson på insidan, 3. Och så är Dennis Andersson åker på Bridger och har stora problem och då kan Rosén lita på insidan och övertar tredjeplatsen. Dennis Andersson har stora problem att hantera banan. Ja, det är nog lite bättre i den som de har lagt på material med. Så ja, han har väldigt problem. Kevin Dolan från Australien, 39 år gammal, som tidigare har förflutit i Vargarna, kör för Workington i engelska andra ligan. Nu är det ledningen, kontrollerade hela med ett varv kvar. Ja, det blev ett litet utdraget hit där, utan han kontrollerade bra i ledningen och Bridger likadant på sin andra plats. Och Dolan vinner före Bridger och med Rosén på en tredje plats. Övervikt för hemmalaget även i det andra hitet. 4-2 och 9-3. Jag ska väl säga det att Dolan, han har ännu inte hunnit i 39, han är 29 och ingenting annat. Ja, just det. Men en bra start fick han på matchen. Se Dennis, han var med bra in i andra böjen där med, men han var nog inte beredd på att det skulle vara så mycket material riktigt, utan ser att han får problem att få sladd på cykeln. Och Louis Bridger, han tar sina första poäng för Lejonen. Som vi hörde Mats säga innan hit, han åker inte på sina egna grejer. Hade problem med en strulande buss nere i Polen och har fått låna cyklare. Ja, nej, men det är starkt gjort att åka så pass bra ändå. Men han kommer nog att bli farligare framöver i tävlingen. Ja, vad tror du Mats om det? Ja, han gjorde ett jättebra hit. Jag kan inte påstå att han har de bästa förutsättningarna att komma hit utan egna maskiner, vilket är jätteviktigt. Men det är bra först. Det kan ju båda gått för resten av kvällen också. Hur ser du på hitet? Lite väl utdraget. Det är ett reservhit där man kanske inte har kollat upp och verkligen lyssnat på de andra ställt in cyklarna. Det var en del som hade problem. Både Anton och Dennis hade lite problem i början. Men när Anton fick upp fart på maskineriet där så slår han inte av gasen. Och det är viktigt alltså att inte tveka när det är sånt här nu när det är fest. Alltså man får inte tveka på gasen utan rätt inställda cyklar, full gas och då går det. Jag är lite nyfiken på, vi pratade ju med Anton här tidigare och det är ju en kille som du är mycket bekant med. Hur ser du på hans utveckling? Jag tycker alla de här killarna som är med, alltså de tar ett steg i taget, de kommer från knatten, tar tid på sig. Det kommer att ta tid också, men jag tycker de utvecklas i de här klubbarna de har kommit till jättebra nu. Det har pratats en del om banans kondition, om material, hur mycket material det är och så vidare. Hur tycker du själv att det är? Jag tycker banan ser jättebra ut. Om det får gå några hit till så att det torra materialet får blanda sig ordentligt med det blöta materialet och torka upp lite grann. Alltså, då kommer vi att se grym speedway. Sen är Nicky och Gollob och de här killarna som tycker om det här. Alltså, det är ju den bästa speedway man kan se, det är när banorna är preparerade på det viset. Hur då menar du? Alltså när det finns ett åklager där man kan åka ut och hämta fäste som vi säger på speedwayspråket och vända och kanske ta en ytterrökare och en inner kurva här och var. Så att det finns så mycket alternativ då. Så att då betyder inte starten så mycket i speedway som det gör till exempel på en liten halbana. Hur påverkar de här sladdpauserna förarna? Nej, de har att göra i depån så länge det inte dröjer av jättelänge. Men de,
gör ordning cyklarna, de torkar glasögon och torkar hjälmar och grejer, så att ja, de har att göra, så det är ingen fara. Nej, men vad tänker du annars att vi har att se fram emot? Nej, jag tror, som jag har sagt tidigare nu, att vi har härliga hit att se fram emot. Spännande, tuffa hit med Gollob och Nicky Pedersen. Och, alltså två duktiga lag som är duktiga på långa banor. Detta är inte en jättelång bana, men den är bred och det finns förutsättningar för omkörning. Så att, nej, vi håller tummarna. Jag tror det kommer att bli kanon. Vi tar en liten titt på helgens GP. Mats, vad säger du om utgången? Ja, som det föll sig ut så tycker jag att själva GP-tävlingen i Köpenhamn var en otroligt tråkig tävling. Ursäkta mig, men lite omkörningar händer inte så mycket på den inomhusbanan som har varit bra speedway på förut. Så, och då brukar de här grabbarna komma upp här. Då kommer rutinen fram och visar sig på slutresultatet också. Det var ingen bra svensk dag. Andreas mådde inte riktigt bra. Fredrik kom aldrig in i tävlingen heller, men danskarna hade ju med ett par till stycken till semifinal också. Och de som vi ser idag, hur såg du på deras insats? Nej, jag är grymt överraskad av Nils Christian. Vi vet att han är en duktig speedwayåkare, men komma in som ett wildcard är ju både pressande på det viset av att man vill prestera. Han har konkurrens från sina egna landslagsmän som är duktiga åkare ordinarie, men han kommer in och kör sitt race och gör det otroligt bra. Okej, vi tar en titt på den totala ställningen, vad säger du? Ja, så långt ser det ju bra ut, för nu fick vi med lite svenskare bild också. Nej då, alltså jag tycker att det ser spännande ut och jag tycker det är otroligt kul. Det tror jag tillsammans med hela speedwayvärlden att det kommer upp lite nya ansikten. Emil har ställt till ett ordentligt för de här rutinerade killarna och Fredrik hänger med där, men Fredrik har ju själv sagt att han ska inte bli världsmästare för ett par år, så att han är med där, det är viktigt, och Andreas måste försöka komma på pallen i år. Alltså det är dags för honom nu, han har varit med så pass länge och har den rutinen och erfarenheten, så att han behöver vara med. Han ska inte bli... Ja, vi tar och ber helt enkelt Stefan och Tobias att tycka till lite om GP:et också. Ja, alltså jag kan bara instämma i det Mats sa, att det var en tråkig tävling, alldeles för få omkörningar. Banan var ju bra preparerad om man jämför då med den tävlingen i Göteborg, men tyvärr då alldeles för lite omkörningar. Jag tänkte en sak när det gäller Andreas Jonsson, om vi börjar med honom då, som har börjat den här säsongen riktigt bra. Nu gick det inte lika bra, vi har sett tidigare säsonger att han har gjort bra tävlingar, men har varit ojämn. Hur ser du på hans första del av den här VM-säsongen? Tror du att han kan komma tillbaka, och vi vill att han ändå ska vara med fram och slåss om medaljer i slutändan? Nej, men jag är helt övertygad om att Andreas har en kanonsäsong framför sig. Dels har han börjat så bra i alla ligor, om vi tittar på honom, han är jämn där i elitserien i Polen, han tar massor med poäng där. I GP har det gått bra, nu var han sjuk, men han ville väl intala sig själv och alla andra att det var bättre än vad det var egentligen, och sen blev utgången fel om man säger. Men du är övertygad som sagt om att han kommer inte ha några fler dippar, utan att han kommer hålla en hög jämn nivå? Ja, jag tror det, för det verkar så på Andreas själv liksom. Det hoppas vi på att så blir, så att vi får en svensk där uppe som kan vara med och slåss om ädla medaljer. Vi tar nu en titt på startlistan för heat 3, och Mats, jag är givetvis nyfiken på dina kommentarer kring det. Ja, vad vi ser här nu då, så kommer Anders Fröjd i Lejonen, lagledningen där, väljer att stoppa in Dave Ott tillsammans med Nicky Pedersen i första Riders istället för Chris Holder. Så att nu har Dave Ott varit ute och känt på banan lite mer fördel än de andra. Nicky Pedersen, ja, han har åkt på många smällar på sistone. Frågan är, hur mår kroppen egentligen idag? Om den är okej, alltså tillbundet med inte 100%, men alltså, jag hoppas tillbundet inte man kraschar för mycket ikväll. Jag ska nå min bra starta som också fungerar bra i sista GP. Men alltså, det är klart man har väldigt uheldig, ingenting har riktigt fungerat, men jag har det inte så nöjt med att säga att man är uheldig hela tiden, för man ska kämpa för att få heldet till att fungera, och det gör jag. Jag fokuserar och tittar framåt, och så vad det händer, det vad händer, det kan vi inte göra något med. Och ikväll får ni köra för Chris Holder, hur ser du på möjligheten att vinna den här matchen? Ja, men det är klart att vi alltid i Västervik, de har ett jättebra hemmelag hela vägen ner till reservbästförarna också, men nej, vi gör vårt bästa, och nu som du ser, vi är right of the placement för Holder, så må vi se om vi kan göra lite taktiska och forskjelliga ting. Ja, Nicky Pedersen, hans första framträdande i den här matchen. Hemmalaget har bana 1 och 3 igen.
Och han kommer alltså tillsammans med Dave Watt, Pedersen, och de ställs mot Nils Christian Iversen och Chris Harris. Iversen, som jag har varit inne på, visade riktigt fin form i GP där han fick en wildcard och tog sig fram till final för första gången i karriären. Ska han kunna utmana Nicky Pedersen och våra danskarna sida vid sida här i det tredje heatet? Nicky Pedersen, han får en liten knuff av Iversen, och Iversen som leder, kan Pedersen komma tillbaka? Det är Watt, han kallar om tredjeplatsen. Oj! Och så kommer Pedersen på insidan. Försöker flytta på Iversen, och han gör det. Han övertar ledningen. Där var han bestämd, Nicky. Där visar han att han ville fram. Och det är oavgjort i hitet just nu, med Harris på en tredjeplats. I den kurvan. Dave Watt, han jagar på Chris Harris där, han tar lite hela tiden. Alldeles strax ut på det sista varvet. Efter det får det första oavgjorda hittet i matchen. Titta! Chris Harris får problem! Och då får Dave Watt en gratis poäng. Och då kommer Lejonen knappa in här. Pedersen motseger för Iversen. Och med Dave Watt på en tredje plats, 4-2 för Lejonen. Som tar in 2 poäng här, 11-7. Ja, det var en härlig kamp mellan Pedersen och Iversen. Ja, det var det. Och jag tyckte jag såg i starten att Nickan var riktigt, riktigt het. Och han släppte iväg den lite innan tejpen gick och bombade faktiskt lite på det. Här får vi starta ögonblicket. Sen är han riktigt tuff här i Nicky, andra svänger och bestämd. 56-5. Och vi intygar att frågan faktiskt går. Ja, kör. Kör lagom tufft mot Iversen, som får väl ett annat spår. Och så Chris Harris som fick stopp och gick miste om 1 poäng. Vilket betyder alltså att det är Lejonen då som får övervikt. Ja, Mats. Vad kul det. Ja, det syns när duktiga killar kommer ut. Och Nicky visar vägen ganska bestämt där. Det gäller att vara bestämd på en sån här bana, och det syns lång väg att han stormtrivs. Jag tror inte alls han har ont i rumpan efter den där stygnen i lördags. Bestämd och beslutsam, men vad är de största kvaliteterna i just den? Alltså, Nicky har ju ett otroligt tävlingspsyke. Han har ju mycket trasiga delar i kroppen, om man säger. Men han är en otrolig tävlingsmänniska och bestämd. Han alltså går ut varje gång och bestämmer sig för att det här heatet ska vinna. Och hade han tvekat där borta så hade det blivit en krasch istället. Och han bestämmer sig för att han som var först in. Och då det är det man vinner heaterna. Vi har honom med oss också, Nicky. Jo. Du verkade beslutsam, får man väl säga, och bestämd det här heatet. Hur kändes det? Ja, men den är faktiskt jättefin banan. Det är lite greasy på toppen då, men alltså, ja, det är ju en full gasbana. Och jag känner Nils Christian Ivers, han väl tillslår mig hvis han kan. Han håller på banan 1, så alltså, det var tufft, men ja, jag gjorde det taktiska. Jag tror jag går kört rundt om ham i første kurve, men han vidste hvor jeg var, så derfor var han klar, og så stylede han ud af kurven, og jeg kørte ind i en omgang. Jättefint. Okej, tak så mycket så länge. Nu så är det dags att ta en titt på startlistan på hit nummer 4. Gammal Västervikskille David Rud kan banan innan och utan, så att spännande mot Golober. Och man väljer att plocka bort Dennis Andersson och tar in Lewis Bridger tillsammans med David Rud. David Rud närmast i bild. Med flutet i Västervik har jag fina framgångar på den här banan. Och brukar köra bra här. Ja, det brukar han göra, och se om man kan ta tillvara på sitt fina innespår nu. Men han har lagkaptenen i Västervik, Thomas Golob, vid sidan om sig. Och där har vi Kevin Dolan i röd hjälm som gör sitt andra hit. Han fick en riktigt bra start med en 3-poängare i sitt första hit. Golob som togs till final i parken Köpenhamn, körde också riktigt bra i polska ligan i söndags. Han är i form just nu. Ser vad han kan åstadkomma. Han hade ingen bra vecka mot Rotfingarna förra tisdagen. Han bara tog 5 poäng. Ja, det är Rut som tar starten. Det är en riktig kanon där. Och så kommer Dolan på utsidan. Han är 2:a. Och så är det Golob som är 3:a. Och nu har Golob tagit upp kampen med David Rud. Men vi vet att Rud åker. Oj, titta Rud! När de kör om kull! Han redde ut den där situationen. Jag skulle säga det till John att Rud kan åka riktigt fort när han är i ledning.
Det tuggar på där ute i första böjen. Nu märker man han lite respekt för den här gången istället. Men... Bridger krigar på där på sin fjärde plats. Det är ju en krigare som kämpar i samtliga fyra varv. Men han kommer inte närmare Dolan. Och nu är det sista kurvan. David Ruud på väg mot tidsseger. Han vinner. Han gör det före Golov och med Dolan på en tredje plats. Och det är oavgjort i det här heatet. Och 14-10. Men som det var att David Ruud stod på öronen. Ja, det, han trodde nog inte det skulle vara det fästet ut i böjen där riktigt. Men vi ser att han har en riktig kanonstart där från innan. Golov inte alls med. Jag är lite förvånad över Golov med att han inte går ut och testar lite, utan han ligger ändå där innanför Ruud hela tiden och försöker hitta farten där, men oj. Tiden 57 och 1 för Ruud. Ja, Mats. Vad säger ja. Jag såg David där, han fick en lite grann stoppsladd och ser lite fäst där, men nej, jag väntar fortfarande på den föraren som vågar gå utanför halva banan, för då kommer det att bli farfot. Okej, det är så alltså. På vilket vis kommer det bli? Nej, alltså man ser ju här de killarna som går lite längre ut när de går in i svängarna. Så det finns ju ett grymt fäste där ute. Alltså, är du med på det och kommer efter lite grann och jagar någon, alltså, så då går det fort där ute. Så att då finns förutsättningarna för omkörningen också. Ruud, vad säger du om honom? Nej, han är duktig. Han är otroligt duktig. Och jag vet när David kom upp som talang och åkte i Västerviks elitserielag så överraskade han många som ett framtidsämne. Och han kan banan. Ja, han kan ju det. Nu har vi honom med oss också. Man kan nästan gissa att du trivs här på den här banan, David. Ja, den är helt okej. Som sagt, jag har gjort många bra hit här. Detta hitet flöt på bra. Det är mycket lättare att man står på innebanan. Men ytterbanan är riktigt svårt. Men det är rätt skönt att hålla golv upp efter sig. Men det är tufft där ute. Det är lite halt och fäst om vartannat. Men vi får hoppas det blir lite bättre. Det såg lite shaky ut där, nästan som att du var på väg att göra omkull. Men du redde ut situationen. Vad var det som hände? Ja, förmodligen så gick jag på någon hal fläkt. Det var vatten eller någonting. Och så träffade jag lite fäste. Så det var nära det gick att det gick illa där, men jag redde ut det som tur var. Tack så hemskt mycket, David Ruud. Ja, vi har kommit fram till ett nytt avsnitt av Så funkar det. Och idag ska vi prata om hjälmen. Jag har fyra hjälmar, en i varje färg. Man kan ju ha en hjälm också och sen ha sådana tygöverdrag och mössor med olika färger på. Men jag har lackade hjälmar, en röd, en blå, en vit och en gul. Här har vi blå hjälm, hemmalagshjälm. Hemmalag har ju röd och blå, bortalag vit och gul. Så kör en hemmamatch och har med mig röd och blå. Individuell spruva så står färgen för vilket startspår man börjar på. Bana 1, det är röd huva, bana 2 blå. Bana 3 är vit och bana 4 är gul. Det måste man ha, det för att markera för publikens skull och för domars skull. Sen besiktas den inför varje tävling av en besiktningsman så att den inte är skrapad eller kraschad med helt enkelt. Då får man inte starta om den är fel på den. Sen finns det en datummärkning här. Den får inte vara över 2 år gammal. Du får inte använda den. Så det kollas varje tävling. Ja, det är noggrant. Och det är något som man... Som förare, man ser till att man har en fräsch hjälm. Jo. Det är ju sådana vanliga motocrossglasögon vi kör med antingen tear-off, det är sådana siktglas man kan dra bort, eller roll-off. Det är liksom ett system som man kan dra fram fräscht då, om man får lort på glasögonen. Får man sig en skvätt i en kurva så kan man riva bort det här, så är det fräscht igen. Regnar det och då skvättar det ju extremt mycket ibland och kanske man måste byta glas en gång varje varv. Så alltså, då gäller det att fräscha skivor på som man kan dra bort då. Men här så drar man ju inte av några tear-off överhuvudtaget, för lägger man först så behövs ju inte det. Mats försöker gömma kaffet och du lyckades precis du. Ja, vad härligt. Utvecklingen, hur ser du på hjälmens utvecklingen genom åren? Ja, alltså, jag har en kollega uppe i hytten där uppe som sa att jag kunde prata lite grann om när jag körde på 60-talet, men riktigt så långt tillbaka. Nej, men det har hänt jättemycket. Alltså. Det är kul med hjälmarna. På 60-70-talet så åkte man med helt öppna hjälmar och så hade man en liten face mask.
Och så hade man den här facemasken, den såg ut ungefär som en kråka, det var en stor näsa som stack ut så här. Och sen hade man pinnar och grejer under skärmen här, som man hade glasögon som man satte fast på den tiden. Och för varje gång det varit smutsigt ut på banan så fick man kasta en sån, och så hade man en förhoppning av att man skulle klara sig lite grann. Och så att till slut var de bortkastade, och då fick man riva glasögonen. Idag åker de med en heltäckande hjälm som naturligtvis skyddar större delen av ansiktet, vilket är jättebra. De har blivit säkrare, de har blivit tjockare men ändå lätta. De har samtidigt glasögon som är till hjälmen idag, så behöver du inte ha så mycket extra glas, utan du har ju sådana som du drar i som ett snöre. Om folk undrar som tittar på tvn vad de håller på med på raksträckorna, så brukar de dra fram lite fräsch glas. Så det är ungefär som en rullgardin på glasögonen som man jobbar med. När du berättar om hur hjälmen såg ut tidigare, så låter det som att det var oerhört komplicerat att byta glas. Vad gjorde man när det blev smutsigt? Nej, då hade man, alltså när man hade kört färdigt så var det så här att då fanns det liksom inget mer att göra, utan då fick man hålla på som de gör nu. Dave Ott håller på att greja med sina glasögon i depån nu. Han tvättar och torkar av dem. Och då är det ungefär som en rullgardin. Men tidigare så hade man gamla glas, så att säga, extra glas som man satte utanpå skärmen. Och de fick man kasta varv för varv. Och sen var det bara att riva av sig glasögonen till slut. Ska vi kanske gå vidare och ta en liten titt på startlista hit 5. Tack så mycket för att du pratade lite om hjälmarna på 60-talet. Vad säger du om det här? Ja, nu har vi två danska kometer, jag håller på att säga, inte kometer, de är gamla rutinerade, men två stjärnor som kommer ut här. Så att, varje hit är spännande, det är två tävlingar i varje hit nästan kan man säga. Alltså, det är lite juniorer mot rutinerade förr, så att, mycket bra. Och hemmalaget gör ju en förändring, man plockar bort Anton Rosén och tar in Kevin Dolan som nu kör sitt tredje hit. På 5 totalt, och här har vi Nicke Pedersen, hans andra hit. Nu ställs han mot en annan dansk, Bjarne Pedersen, som finns på bana 3. Nicke Pedersen som alltså kör Riders här istället för Chris Holder, vilket betyder att han återigen står på bana 2. Annars står man ju på en bana i grundomgången, om man kan kalla det så, fram till det 14 hiten. Man står på varje bana en gång. Dolan Pedersen, Bjarne Pedersen och Lewis Bridger som också han kommer ut. Det är också hans tredje hit från ytterbanan. Tuff inledning här för Bridger som inte har kört på den här banan tidigare. Nej, det har han inte, men får se om han läser den efter kväll. Ledning 14-10 för hemmalaget. Se också då, Micke Pedersen mot Bjarne Pedersen, bana 2, bana 3. Men får inte räkna bort Dolan på innebanan. Såg det i det andra hitet, han fick en riktigt bra start. Ja, det är Nicke Pedersen som tar starten. Ska vi se då Bjarne Pedersen. Ja, får slå lite grann. Dolan är 3, Teppelil på insidan och Bridger är 4. 3-3 läge. Svårt att göra någonting, men Bridger försöker få sin sista plats och knapar några meter på Dolan. Nicke Pedersen ser het ut, som så många gånger tidigare. Vi såg också i helgen att starterna var bra och de har funkat så här långt. Ja, han kan ju den här banan med. Han har kört en åt och han hittar runt där bra. Sista varvet nu. Pedersen mot en klar seger. Bjarne Pedersen lika god tvåa. Dolan har tredje platsen, enpoängaren. Men Bridger, han kämpar, han krigar. Och all heder åt honom, men det blir ingen poäng i det här hitet för den unga britten, och 3-3 hitet efter att Nicke Pedersen har tagit sin andra raka hitseger. Ja, det var inte så mycket att säga om hitet. Han hade en klockren start och sen åkte han igenom hitet. 3-3 hitet. Hitseger för Nicke Pedersen på tiden 56,5. 56,5 hitseger. Ja, Nicke vinner igen. Ja, alltså, känns som man är tillbaka i gammal, eller känns tillbaka, han har alltid varit så här. Men det man ser utav Nicke just ikväll, det är liksom vad som kännetecknar Nicke. Han är otroligt startsnabb, har allting med sig hela vägen, och grejerna när de går så åker Nicke fort. Och du var inne på det tidigare, kroppen är sargad, men huvudet? Han har huvudet med sig, det kan jag nog lova. Han ser inte så, han ser rätt glad ut tycker jag, måste jag säga, när vi ser honom borta i depån. Som ligger en bit härifrån.
Vi tar och tittar lite på mejlfrågorna som har kommit in, tänkte jag, Mats, medan vi väntar in nästa hit. Och då så har vi fått en fråga från en signatur som kallar sig för AJ. Hur ser ni på kravet på svensk junior i laguppställningen? Stor skillnad på att ha Thomas H. Jonasson mot en blek 2,00 junior som mest kör för att se och lära. Då kan man ju kanske börja med att fråga en blek 2,00 junior. Ja, var kommer en blek 2,0? De flesta juniorerna som kommer in på snitt på 2,0. Jag tycker att regeln är klockren. Sätt gärna in en junior till, för att det är så bra kvalitet på svensk spelare för övrigt med ordinarie förövrat. Mycket, mycket bra fattat beslut av klubbar och grensektion, tycker jag. Så kör på det. Den här bleka 2,0 kommer att vara en Thomas och Jonasson om något år. Underbart. Då är det dags att ta en titt på startlistan för hit nummer 6. Vad säger du, Mats? Vad gör det här oss? Ja, vi ska se Chris Harris nu. Hade lite oflytt förut. Han trivs ju när det är lite fest. Och jag har en förhoppning av att han kan gå ut i materialet och hämta lite fäste. Day Watt står på telebanan. Chris Harris utanför sig. Där har vi Iversen och där har vi Piotr Swiderski. Han har inte heller kört på den här banan tidigare. Swiderski var inte med när man körde här i fjol, när för övrigt Lejonen vann med 4 poängs marginal. Swiderski står nu på innebanan. Nu behöver han köra in lite poäng om Lejonen ska kunna gå i kapp där. Han hade en tuff uppgift i det första, han står på ytterbanan. Ja, det hade han. Och nu ska vi se Day Watt med det, hans tredje hit, och se om han har lärt sig banan. Han har hoppat iväg lite bättre från starten, men ett tufft motstånd innanför med. 4 poäng skiljer lagen åt. Det är ledning för Västervik. Anders Freud i samspråk med Tommy Rander. Ja, det är ju känns att få den bästa starten. Ser du vad Watt kan göra? Watt han försöker, men... Och så har Swiderski en kamp med Harris. Swiderski är trea. Harris åker långt ute. Kan han komma runt Swiderski? Ja, han gör det. Riktigt nära där att de är ihop. Harris och Swiderski, men Harris gör det bra. Och är uppe på en tredje plats. Och det är 4-2 nu för Västervik hitet. Iven åker fort där fram, han åker från fältet och det är lite utspritt igen. Nils Christian Iversen som hade en strulig fjolårssäsong som var skadefylld. Han hade problem med en axel som han opererade i vinter. Den här säsongen har varit mycket bättre. Han har hittat formen. Och nu tar han sin första hitseger i den här matchen. Han vinner före Day Watt. Och Harris tar en viktig enpoängare. Och 4-2 för hemmalaget som dyker ut sin ledning. Nu 21-15. Och då skiljer det 6 poäng således. Ja. Nej, Iversen han behåller sin form sedan GP:t i lördags. Och Swiderski gjorde vad han kunde där, men Iversen var alldeles för snabb från tejpen. Och Watt upp på en annan plats. Här ser vi Harris, nej, fick vi inte se när han rundade Swiderski. Ja, Mats, hur upplever du det här? Jag är jätteimponerad av Nils Christian, och tittar man på speedwayen på den här banan riktigt, riktigt noga, så ser man att den som leder, eller de som kan banan riktigt ordentligt, alltså de utnyttjar raksträckorna säkert med 5-6 meter längre innan de går in, och så låter de cykel styras in istället för att de som har lite, ligger lite bakom och lite osäkra, de ställer nästan upp cykeln efter starten, eller du tappar den 5-6 meter, men precis som Nils Christian också nu, så kan precis enligt regelboken suveränt kört. Vad är du mest imponerad av hos just Nils Christian Iversen? Dels att han är en otroligt duktig speedwayåkare för att vara så pass lång. Han har en väldigt speciell åkstil också, Nils Christian. Men sättet han åker och hanterar Västerviksbanan är helt suveränt, tycker jag. Och vi har Nils Christian med oss. Yeah, we are just talking about you and you seem to be in a really good form. How do you feel yourself? Yeah, I feel really good. You know, I had some good meetings over the weekend, and you know, things really start to come good together for me. So you know, I'm quite happy about my form at the moment, and you know, I have to plug away from here. Tell me about this meeting that we just saw. From your point of view, yeah. Yeah, I made a good start and sort of just controlled my own race. First race I made start, but I made a mistake and allowed Nicky to pass on the first lap, so I was a little bit disappointed with that, because
know, it could have been a good win for me, but again, we have to look forward and we have some more races in this meeting. Yeah, do so, and thank you so much. Sorry? Thank you so much. Okay, thank you. Thank you. Det är dags att ta en titt på startlistan för heat 7. Där kom det. Lejonen utgittar Chris Olers Riders med David Ruud som än en gång får starta på banan 1. Så vi får se vad Nicky kan åstadkomma här. Ja, det här är ett intressant hit med Gapinski och Bjarne Pedersen för hemmalaget som tog en femetta tillsammans i det första hitet mot Nicky Pedersen och David Ruud. Ja, likadant Nicky där. Han gör sitt tredje framträdande nu och ska vi se om det blir lika lyckosamt som innan. Den här gången ifrån från bana 3 och som jag varit inne på den svåra fjärde banan, det finns Bjarne Pedersen. Ja, nu får du återigen en bra start och Nicky Pedersen kommer här från bana 3. Det är 5-1 läge för Lejonen. Oj, och så är Västerviksfärarna nära att köra ihop. De har ihop. Och det är Bjarne Pedersen som närmast jagar Nick Pedersen. Det tuggar på bra i första svängen, David. Han får hamna och kasta. Och nu har Lejonparet fått en lucka ner. Och nu ska det mycket till att man tappar det här. Nu är det parkörning. Och nu är det 5-1 läge. Pedersen och Ruud alldeles strax ut på det sista varvet. Och det här blir ju förstås ett intressant inför fortsättningen. Nu när Leinen knoppar in på Västervik försprång. Ruud, Nicky Pedersen vinner 1-2. Utklassar Arne Pedersen och Gapinski. Ja. 5-1 alltså för Leinen. Nu är det 22-20 efter det 7 körda hit. Vi är alldeles strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Västervik. Det står 2020 mellan Västervik och Lejonen. Och nu så ska vi prata lite om, och det är ju lite bundet till en situation som vi upplevde när vi var i Kumla senast. När det regnade och det blev en ganska ordentlig kaos kring hur man skulle köra eller inte. Ja, det var många som ville vara med och bestämma. Det var nästan 14-15 före när vi tittade här. Och sen så var det en del före som... Sen gick ut och protesterade och man kunde inte fatta några konkreta beslut, blev påverkad utav alltihopa. Och här var ungefär 15-20 man plus säkert en del från depån också som ville vara med och bestämma hur man skulle köra den här tävlingen eller inte. Ja, för oss som var där så var det väldigt rörigt och det blev nästan någon form av uppvigling. Det var liksom många som driva sina egna idéer om huruvida man skulle köra eller inte. Därför har man haft ett möte och därför har vi också med oss Christer Gustafsson, ordförande i gränssektionen Svemo. Det här mötet som ni hade, vad gav det egentligen? Ja, det gav ju att vi bestämde lite hur det skulle se ut vid, när vi ställer in matcher. Det ska ju inte vara precis som ni säger här. Det ska inte vara en polsk riksdag, om jag får kalla det så, med 15-17 personer ute och ska försöka fatta ett beslut. Det är ohållbart, det går inte. Så vi bestämde oss för att det ska finnas 7 personer ute på banan när vi ska fatta ett beslut om att ställa in match. Och det är de som är mest berörda av alltihopa. Det är för det första är domare, så är det tävlingsledare, så är det banchefen, så är det lagledare från båda lagen och lagkaptenen från båda lagen. Det är sammanlagt 7 personer. Hur kom ni fram till just det här beslutet? Ja, det kom vi fram till genom att vi diskuterade med alla elitseriedomare och alla lagledare i elitserien. Vi var samlade allihopa i Nyköping. Och vi diskuterade oss fram till hur alla ville ha det. Och därmed så är det ju en sak som gäller från och med idag faktiskt. Och när bestämde ni att ni skulle ha det här mötet? Var det efter den situationen? Alltså, initiativet till mötet kom från domarföreningen. Och domarföreningens ordförande Lexenberg tog upp det här. Och det här var ju lite turbulent, precis som ni säger, mellan domare och lagledare. Och vi ville rensa luften ordentligt. Så det var inte bara det här ämnet som var uppe, utan det var flera incidenter som har varit under början av den här säsongen som vi diskuterade. Alltså frysning av heat, uteslutning första kurva och sådana där specialgrejer diskuterade vi en hel del.
Men det här som man har diskuterat på mötet, Mats, hur ser du på beslutet och hur man kom fram till det? Först måste jag fråga Christer, gäller det vid alla tävlingar vare sig det är fint väder eller inte att förarna inte får gå ut på banan mellan 6 och 7? Alltså, när man ska fatta ett beslut om att ställa in en tävling, Mats, då är det inte fint väder. Nej, det kan jag hålla med om. Jag kan tycka så här att egentligen har jag ingen förståelse för varför domarna själva kallar till ett möte. För egentligen så är det ju de som är i regelboken, de som bestämmer. Antingen är det så att de inte är tillräckligt starka eller också blir de för lätt påverkade. Och då är de inte starka, tycker inte jag. För någonstans så är det domare och tävlingsledare som avgör. Och då gäller det att se till att domaren är så stark, tycker jag, att han håller de andra borta. Självklart så är det säkerheten, det är liksom den första aspekten, va? Men alltså det måste domaren ha en feeling tillsammans med tävlingsledningen att den här banan är inte körbar, då kör vi inte. Ja, domaren, vi måste ju naturligtvis stärka domaren. Domaren står alldeles ensam kanske mot en väldig massa människor. Och det menar, det är mycket folk på läktarna. Det är svårt att fatta ett beslut, men det är precis som du säger. Domaren har det yttersta ansvaret för tävlingen. Det är domaren som bestämmer om matchen ska vara inställd eller inte. Till slut. Men om man då vänder på det, visar man domarna för lite respekt? Det kan nog vara så också. Det kan nog vara så också ibland. Hur ser du på det? Ja, det kan nog vara så. Samtidigt som domarna idag inte har den respekten. Alltså, är man domare, då är man boss. Alltså, det är taskigt att säga så. Sen behöver man liksom inte uttrycka sig som så. Va? Men någonstans är det så att jag har valt att bli domare och då är det jag som bestämmer. Så jag tror att det har blivit så här idag, att det är så mycket som händer kring GP bland internationella domare. Vi har otroligt dålig kvalitet internationellt sett. Jag tror att en svensk elitseriedomare kan göra precis lika bra ifrån sig från på ett GP, där de skickar domare som dömer en gång i månaden kanske. En av de bästa domarna i GP är svensk. Okej. Okay. Vi har fler med oss här i Västervik som säkert vill tycka till kring det här. Så vi bjuder in Hytten. Välkomna in i diskussionen. Vad säger ni? Ja, tackar så mycket. Jag hade en fråga till Christer där. Vad är din uppfattning gäller domarna och kompetensen kring banor? Hur man preparerar banor? Känner du att samtliga domare i Sverige har den kunskapen? Ja, jag kan inte säga att samtliga domare har det, men elitseriedomare bland annat försöker. Vi jobbar med alla domare. Vi har domarkontrollanter ute. Vi försöker kontrollera varje domare 2 gånger per säsong. Och vi kör ju även de här stora domarmötena höst och vår. Och där har vi mycket videoinspelningar. Vi tittar på banor, vi tittar på incidenter och vi försöker att bygga upp en kunskap successivt hela tiden. Och det är ett arbete som pågår hela tiden. Och samtidigt så har vi domare som faller för åldersstrecket och det kommer nya. Då måste ju de byggas upp också. Ja, det är inte lätt. Alltså. Jag förstår det också. Men någonstans så känns det så här att en domare är den som bestämmer. Och det som man egentligen inte tycker inte jag kallar till ett möte med lagledare och såna här grejer. Va? Utåt och kommentera, det är vi som bestämmer. Jag förstår situationen att den är svår. Men i så fall så har vi inte tillräckligt bra kvalitet. Men jag tror samtidigt också att om vi gör ett sånt här möte så tror jag att vi höjer kvaliteten och förståelsen både hos lagledare och domare. Tack så mycket för att du kom hit, Christer. Tack så mycket. Nu är det nog dags att gå vidare, eller vad tror ni? Ska vi se tävling? Ja, vi gör det, va? Och vi börjar med att ta en titt på startlistan hit, nummer 9. Nej, 8, förlåt mig. Där gick jag händelserna i förväg. Mats, vad gör det här oss? Ja, David Ruud har varit ute och visat framfötterna 2 gånger där. Nils Christian, Chris Harris vill jag se med av. Han är duktig speedwalkare i Västervik och han har inte presterat det. Ja, och Dennis Andersson är tillbaka på banan. Kommer följa in hans andra heatbil. Lewis Brader har redan kört 3 heat. Han får ordinarie kvarmöjligen så att man vill kanske utnyttja honom som riders lite längre fram i matchen. Bana 2 har Dennis Andersson som kommer ifrån Avesta som är skriven i Örnarna från 1990. Och David Ruud då, som har kört så bra så här långt, får nu stå på ytterbanan för första gången. 2 hitsiga så här långt. Och det blir tufft motstånd för Ruud och Andersson med Iversen och Harris. Harris på innerbanan. Ja, det blir det. Och det gäller nog att Ruud är med där om Lejonen ska tappa poängen här. För Dennis har en jättesvår uppgift framför sig och det är ingen som räknar med att han ska gå in och ta poäng av de markerna. Utan det är bara bonus i så fall.
5-1 i det föregående heatet betyder att det bara skiljer 2 poäng nu. Men det är klart att det är flera förare än Nicky Persson och David Rue som måste lyfta sig framöver för att Lejonen ska hänga med i den här matchen. Ja, det är det verkligen. Dags då för det 8:e heatet. Den här matchen mellan Västervik och regerande svenska mästaren Lejonen. Får en bra start på innerskott så Iver känner med från bana 3. Och då är det 5-1 läge för hemmalaget. Och då har vi Dude långt efter. Och Dennis Andersson är framför honom. Bildar Rude lite grann som kommer långt efter. Och ja, det är fortsatt kört för Rude att nå i kapp Västerviksförarna. Det ska mycket till att man tappar. Mycket, mycket, mycket. Ja, det är ett olyckligt första av varv. Hamnar långt ut hela vägen så de måste ju få där framme. Utan också nedsprutad utav Dennis Andersson i andra kurvan. Iversen åker väldigt fint. Fysikers åkning, självförtroende. Och Harris hakar på. Och syns att han har harmoni i sin åkning, Nils Christian. Han åker väldigt avslappnad och mjukt. Det bara löper på hela vägen. Ny hittig för Iversen och Harris fullbordar 5-1 för hemmalaget. 27-21, nu skiljer återigen 6 poäng. Ja, det var inte mycket att snacka om. Nej, det var det inte. Det var från start till mål. Och David kom på ytterkälken, om man säger, från sitt fjärde spår. Så det var inte så mycket att göra åt saken, utan de löpte på där framme. Ja, det är härligt. Det liksom skvätter sånt här material från banan upp på studiebordet. Då är man nära sporten. Ja. Det är det som kallas speedway när man får lite skit på näsan när man tittar på. Nej, Nils Christian åker med ett otroligt självförtroende. Fantastiskt kul att se vilka enormt härliga ingångar han har. Alltså han låter cykel bara löpa rakt in och sen sköter sig allting automatiskt nästan. Så att det går på räls. Varför avgörs på en gång? Eller varför det är det? Va? Det här avgörs ju bara på en gång. Ja, nej, alltså få bra starter. David Rud kom inte alls med in i matchen där och hade till och med problem att komma om Dennis. Det känns som man inte gjorde, men när man får det försprånget och de ingångarna som Nils Christian har nu, alltså han tar 2 meter varje gång han åker in i svängen. Och så har man en 6-poängsledning nu. Vi gör väl så att vi tar en titt på heat 9:s startlista. Den ser ut som följer och Mats, du får gärna kommentera. Ja, vad ska man säga? Jag tycker Dave Ott inte har presterat någonting för Lejonen och det är liksom vinst och förlust även. Men Dave Ott är en hitledare och han måste inte prestera. Nu möter han Gollob och det är inte den lättaste för han att spöa ner i Västervik heller. Så att, nej, det vill till att Dave Ott börjar prestera nu. Och det är ju så att Lejonen ligger under med 6 poäng och tar man möjligheten att toppa upp laget. Man skickar in Nicky Pedersen istället för Piotr Sviderski. Pedersen tillsammans med Dave Watt, Gollob och Kevin Dolan för hemmalaget. Och när man kör rush and placement så får ju en och samma förare köra totalt 7 hit med en toppning. Ja, det blir det. Och i detta fallet väljer de att sätta in Nicky och återigen stå på sin andra bana. Det är tredje gången han är där så... Det är om man hoppar iväg igen. Det är nog en liten prestigekamp här kan jag känna mellan Gollob och Nicky där hitet. Men de har bägge varit i klubben och Gollob var innerspåret. Och, ja, det ska bli väldigt spännande att se detta. Här kan det hända saker. Vi håller förstås ett extra öga mot bana 1 och bana 2. Nicky Pedersen som nu är inne på sitt fjärde hit redan. För Gollob är här bara hans andra hit. Fick inte riktigt till starten i sitt första id och var efter Rud. Och sen kom han aldrig i kappen. 27-21 för hemmalaget. Och solen börjar att titta fram. Och det känns behagligt här på läktarplats. Ja, Gollob och Nicky. Och det är Gollob som tar starten. Och så kommer Dave Watt. Och Pedersen trea.
Pedersen flyttar ut lite grann och är förbi Watt. Ser om han kan jaga i kapp Thomas Golov. Det blir såklart svårt. Åker fortan framme med det. Det finns mycket material för han att åka i, så det, han ska hålla undan detta, men man vet aldrig. Ett starkt var. Pedersen Watt har andra och tredje platsen. 3-3 hitet. Golov tar sin första trepoängare och gör det kontrollerat med Pedersen 2 och Watt 3 och 3-3. Och gästerna kommer inte närmare här utan skiljer igen. 6 poäng. Får se här på startögonblicket igen när repriseringen kommer att det kändes som att Pedersen han vill inte riktigt gå in på Golov. Nej, han är inte med riktigt fram heller. Golov har en bra starta in och ja, hur ser du på den här starten som vi ser bilder på? Nej, det är lite synd att alla starter vinner från bana 1 där, mer eller mindre, men jag börjar fundera på om grinden går upp lite ojämnt där borta. Man kan skylla på det, tycker jag i alla fall. Bana 1 ser ut som en flygande startbana. Golov, helt otrolig. Han är som Nicky Pedersen här, kommer först. Han hittar spåren och utnyttjar materialet i banan och får en härlig fart. Det är ju kul att säga, för det var ju det du efterlyste. Ja. Vi har faktiskt fått in en hel del mailfrågor och signaturen Kryddolf undrar så här. Är det fritt att göra vad man vill med motorn så länge det är 500 kubik? Mats? Ja, som man säger då, man kan egentligen göra precis vad som helst med en motor så länge den behåller 500 kubik och att man inte använder material i motorn som är av titan. Så långt tror jag att jag har rätt i alla fall. Sen är det 34 mm förgasare om jag minns rätt. Men inget titanmaterial i motorn. Annars så är det nog fritt att lura ut vad man hittar bäst. Tack så mycket Mats. Och där fick Kryddolf förhoppningsvis svar på sin fråga också. Vi tar en titt på startlistan hit nummer 10. Mats, hur upplever du det här? Ja, nu kommer David Rud ut igen. Kom fyra sist på bana 4. Ska bli kul, skulle vara kul att se om de andra killarna kunde ta starten så det blir lite fight där. Det ser ut att vara ett ganska jämnt hit ändå tycker jag. Och Anton Rosén får vi se återigen. Kul att han får chansen här. Att man väljer att köra med honom och inte plockar in Kevin Dolan. Rosén infarmad från Masarna. Han står på bana 2, han har Bridger på insidan. David Rud får stå på bana 3 den här gången och sen Thomas Kapinski på ytterbanan. Alltså, Bridger har bara stått på ytterbanan än så länge och se om han hoppar iväg där innan för att se vad han kan göra då. Likadant så har vi Kapinski på en fjärdebana, en tuff fjärdebana. Alltjämt 6 poängs ledning för hemmalaget 30-24. Det är domaren via startarsländen att Rosén sprutar fram lite grann och står han i rätt position. Och nu är det Rosén som tar starten. Oj, och så är Bridger där och Rosén tappar allt. Och Ruda är i ledningen och Kapinski är tvåa och Bridger är trea. Det händer väldigt mycket i den här stadsvägen med det här. Och Rude, han har problem med utgången där på första kurvan. Ja, det lyfter nästan varje gång han är ute. Och nu är Kapinski upp och jagar nästan i fattan. Bättre utgång för Rude den här gången. Kapinski alltjämt tvåa. Och Bridger på en tredje plats. Och ska Leijonen kunna hålla där. Så får man en 4-2 med sig. Och tar in 2 poäng. Ett halvt varv kvar och Rud har det här under kontroll. Kapinski flyttar ut lite grann. Och Rud vinner. Kapinski är tvåa och Bridger trea. Och ja, Anton Rosén som var med bra i starten
Men ja, det var en väldigt händelserik första sväng här, så det är roligt att se den igen. Ja, kvällssolen värmer här i Västervik. Efter reklamen så blir det mer speedway och så det här. Det var glod. Välkomna tillbaka till Västervik där det faktiskt har blivit lite kvällssol. Lite småvarmt, härligt. Speedway visar vi och det är Västervik som tar emot Lejonen. Ställningen är 32-28. Vi har sett en del av David Rud redan ikväll. Han kör för Lejonen före detta Västervik och han var det som man på engelska brukar kalla en late bloomer. Det var inte förrän han fyllde 18 som David Rud kom i kontakt med en speedwaycykel. Det var som han själv kallade en slump att han och några kompisar åkte just den dagen för att köra lite. Jag visste knappt vad speedway var innan, jag aldrig kollat på någon match eller någonting. Sådär. Och jag håller på mycket med cross och sådär tidigare och speedway har jag inte varit intresserad alls innan. Det är klart det är ganska ovanligt att man börjar så pass sent som man gjorde och kan göra en karriär kanske. Men, så någon talang har jag väl förmodligen. För 2 år sedan kunde karriären ha fått ett abrupt slut för Lejonens lagkapten. Under en seriematch i Polen krokade han ihop en motståndare och for rakt igenom säkerhetsstaketet. Resultatet, ett krossat bäckenben, inre blödningar i magen och en lång väg tillbaka. Det är klart att det var tufft många gånger och det var blod, svett och tårar. Men sen å andra sidan så kände jag också att jag ville komma tillbaka till speedwayen och sen på vilken nivå det skulle bli, det spelar liksom ingen roll, men jag bara ville komma tillbaka och få sitta och köra på cykeln en gång till och det motiverade mig ganska mycket och det var nog därför som gjorde att jag kunde komma tillbaka så fort och fokusera på träning. Känner du någonsin någon rädsla nu när du står där vid startlinjen? Nej, inte nu längre, jag har inte det. Det var väl lite tufft i början, jag måste villigt erkänna att det satt lite i bakhuvudet, men jag kände redan i slutet på förra säsongen så började verkligen släppa för mig och jag menar jag har börjat säsongen riktigt bra i år och det känns kanon. Tror du att du på något sätt har blivit en bättre förare efter det där? Ja, jag tror det. Jag gör inga dumbristiga saker. Jag försöker att köra mer tekniskt och tänka igenom min körning och kanske inte ge mig in i de allra dummaste situationerna. Det är många som, liksom, som är skadade under säsongens gång och det där tjänar man ingenting på i längden. Utan det är bättre att hålla sig på hjulen istället och tänka igenom sin körning. Hemmasonen Rud startade sin karriär hos Lejonen som då körde i Allsvenskan. Efter ett par säsonger bara av till Elitserien och Västervik. 2007, året efter den svåra olyckan, började han om. Då på hemmaplan. Det var lite grann en del av att komma tillbaka till speedwayen efter skadan. Och kände att det kanske var bättre att börja i Allsvenskan och få igång självförtroendet och vinna mycket matcher. Elitserien är oerhört tufft. Så det var därför jag gick tillbaka till Allsvenskan då. För 29-åriga Rud som vunnit allt man kan med lagen han kört återstår nu ett stort mål. Jag har ju haft som mål att kunna få åka GP-cirkusen någon gång i min karriär och det är givetvis ett stort mål som jag skulle vilja uppnå. Hur långt tar du dit? Egentligen inte sådär jättelångt. Det gäller att få det till att fungera i kvalmatcher och sådär. Alltså kollar man på dem som är med i GP-cirkusen, alltså mitten och bottenskiktet, där de hänger jag ju normalt sett med. Så varför skulle inte jag kunna ta mig dit? Hur ser du på den taktiken egentligen, Mats, att göra comeback genom att köra i Allsvenskan först? Ja, jättesmart. David är en personlighet som kom och alltså, inte hade kört en speedway när han var 18 år och gjorde sådana framsteg som han har gjort hela tiden. Och det är bara en stor prestation att komma tillbaka efter den olyckan han hade. Och han har förutsättningar på sikt att komma till GP. Han tänker rätt och tar den tid det tar. Potential? Absolut. We have with us Christian Iversen. Welcome. Thank you. Pleased to have you here. If we start to talk about last weekend and the Grand Prix, tell me about it from your point of view. It was, I came in on wildcard and, rode with no pressure. So, it was a good weekend for me. I'm very happy about it. Yeah, how did you feel? Yeah, I felt very good. I've been in GP's 2 seasons and have missed out on this year, so I was very motivated to do good in this meeting and show my own country that they can still count on me.
what did you do so good? What was your best? Definitely the starts, you know, but that's normal in Speedway. You have to make good starts, then you can do good. But, you know, everything worked pretty well for me, and I had a bit of luck during the event, and, you know, I ended up good. Yeah, okay. Let's talk about tonight. What do you say? You now have an advantage. Why do you think? Sorry? You have an advantage. Why? Today? Yeah. Do we? No? Yeah, you had 8 points. Nah, but, you know, Leon have a good team. You know, they're missing a few riders today, but we're missing Laguta also, and, you know, I think it ends up even, you know, when everything comes together. But, you know, this is our home track, and, you know, we should be able to win here. And what do you think? How does it suit you, the track? Yeah, it's good. It's a bit of grip on it today. They had a bit of rain, and they put some more material on, so it suits me good. I like it out there, so it suits my style. You can actually see that when you're racing, you've got a fantastic self-confidence, you've got a smile on your face. The last weekend's Grand Prix must have helped you to this today. It seems like you're enjoying yourself again. Yeah, for sure. You know, in the beginning of this season, it was a bit uphill. My form wasn't there. You know, I had a tough time coming back from injuries from last year, and, you know, I wasn't so good on confidence, but, you know, everything seems to come together for me now, and, you know, I got a boost in this weekend, you know, showing myself. It was my first final in a GP event, and it showed myself that, you know, I can't really do it against the best rider, so, you know, it fixed this meeting also, and, you know, I just have to build it up from here. Great. Thank you for visiting us here. I think it's time for you to thank you. Get back. Thank you. Och i depån så har vi med oss David Rud. David, underläge, vad säger du om det? Jag vet knappt, vad står det i matchen? 32-28. Okej. Okay. Ja, det är tufft. Banan är väldigt tuff. Och det är tufft för oss också att köra riders hit. Många av oss får ligga i hårt. Och tyvärr så har inte Svidelsen kommit igång riktigt som vi hade velat. Men vi får försöka knåpa igen det här och göra en bra match. Trivs du på banan, David? Jag vet att många hit tar på armar och psyke och alltihopa, men du ser ut att trivas ganska bra i alla fall. Ja, jag tycker den är helt okej, och framförallt så har jag riktigt bra start idag. Och det kanske inte går jättefort, men vinner man starten så har man ju oerhört mycket vunnit. Och hur ser du på utvecklingen nu under kvällen? Vad tror du? Nej, jag tror det kommer bli jämnt i matchen igenom. Vi får försöka ta igen några poäng här och köra jämnt med dem i alla fall. Tack så hemskt mycket, David. Tack. Nu så är det dags att titta lite på det allra bästa från kvällen, och det tar kommentatorn sitta och handla om. Och vi tar oss in i det tredje heatet där Nicky Pedersen hade en kamp med Nils Christian Iversen ut på det första varvet. Och Pedersen körde tufft, beslutsamt, flyttade på Iversen, övertog ledningen och vann heatet för just Iversen. Och där Harris var trea men fick stopp sedermera och blev utan poäng. I det fjärde heatet så var det David Rud som hade vissa problem i första kurvan, men han redde ut det där och tog sin första heatseger för kvällen med Golov och Dolan bakom sig. Det sjunde heatet, Rud och Nicky Pedersen. Rud återigen en bra start. Nicky Pedersen hängde med från bana 3 och 5-1 läge. Och sen åkte man ifrån Västerviksförarna Gapinski och Bjarne Pedersen. Då var den klar för Mätta för Lejonen som behövde den där. Och då var man bara 2 poäng efter hemmalaget. Men hemmalaget svarade i det åttonde heatet genom Chris Harris och Nils Christian Iversen. Harris från bana 1, Iversen hängde med i röd hjälm på bana 3 och tog 5-1 mot Rud och Dennis Andersson. Rud blev efter tidigt. Och ledning alltså för hemmalaget 32-28. Ja, vi tar en titt på resultat i övriga matcher ikväll. Elitvetan där Vargarna står 34-26, Rospiggarna Piraterna står 30-24 och Smederna Dackarna 28-32, Mats. Elit Vetlanda är väl ganska givet, de är duktiga på hemmaplan. Rospiggarna har kommit igång, vinner leder över Piraterna som var lite favorittippade, och
Smederna hänger på rackarna bra tycker jag. Vi har med oss Anders Fröjd, Lejonens lagledare. Hur ska ni vända det här? Nej, det är bara att gå ut och jobba hårt första sväng. Det är ju där mycket avgörs. Och förhoppningsvis då vi har Nicky två gånger här efter paus. Va? Och vi kan toppa med David om vi skulle komma efter. För han är ju i stöten idag. Så att, men vi ska gå in och göra vårt bästa. David var lite inne på hur det här med riders har påverkat er. Hur tycker du att det har påverkat er? Nej, vi har kört tre riders hit och har 7 poäng, så jag tycker inte det har påverkat oss poängmässigt, utan det är bra utdelning, 7 poäng på 3 hit. Däremot så är det ju, det blir lite stress i depån och så här va, så att det är ju de bitarna då som spelar in. Hur får vi fart på Dave Ott och Swiderski? Ja, Swiderski är ju här för första gången och... ja, han har det jobbigt va. Dave Watt tycker jag ändå försöker va. Man skulle vilja ha några mer poäng från han, men jag tycker han ligger i bra. Swiderski däremot, som sagt, vad vet jag att vi ska lösa. Tack så mycket, Anders. Tack. Ja, precis innan vi fick se de där härliga bilderna så pratade vi med Anders och tyckte du att du fick svar på din fråga, Mats? Ja, det tycker jag, men jag tycker ändå alltså Dave Ott är en hitledare, en av Lejonens absolut bästa förare. Jag tycker att han ska prestera mer än vad han har gjort kväll. Vi tar en mailfråga till. För det har ju kommit in en hel del sådana och då är det Christian S. som undrar följande. Vad tycker ni om Nicky Pedersons utbrott? Han har haft både i elitserien och i GP. Jag tycker att han ska få något straff. Nej, det tycker jag inte han ska få personligen. Kalla det utbrott eller inte, men han har haft oflytt, han har haft domarna emot sig och adrenalinet kokar inom en speedwayåkare när man får såna här beslut mot sig. Inte allt kanske obefogat, men ändå så är det så att det spelar ingen roll vilken speedwayåkare som får såna här beslut. Alltså så är det så pass mycket adrenalin där inne. Det händer snabbt och Nicky är ju en sån människa som reagerar. Och i år måste jag faktiskt hålla med om att det är mycket som har gått emot Nicky och ändå tycker jag han håller psyket och stabiliteten uppe och visar vad han egentligen kan. Så att nej, jag tycker personligen inte han ska få något straff. Det finns speedwayåkare i Sverige som har otroligt mycket utbrott på andra ställen också. Så att, nej, så länge man inte gör varandra illa på fel sätt så tycker jag inte man ska ha något straff faktiskt. Samtidigt som du besvarade en mailfrågan till Christian S. så körde du förbi en bil här och det är godisregn i Västervik. Men du, det här diskuteras ju inom så många sporter. Hur mycket temperament tycker du att man ska få lov att ha när vi ändå är inne på det med Nicky? Hur mycket som helst tycker jag, om man kan hantera det på ett bra sätt. Det är en temperamentsfull sport. Vad är ett bra sätt? en adrenalinsport alltså, där man går och laddar i depån och sen ska allting explodera bara på 60 sekunder. Så man förstår att det är liksom upppumpat. Mm. Vi väntar med den mailfrågan som jag tänkte ställa till dig. För att det är nämligen så att kommentatorshytten ska få ta över ordet. Ja, vi står här och funderar lite grann kring Nicky Pedersen. Tobias, en fråga till dig när det gäller Nicky Pedersen. Vi kommer ihåg i matchen mot Vetlanda där han sa till domare Christer Gardell att du vet vad som kommer hända om du fortsätter att utsluta mig på det här sättet. Att utsluta sig på det sättet, tycker du att det borde rendera i någon form av straff? Till exempel Nej. En varning eller något? Inte straff direkt, men alltså det är kanske ett klumpigt uttal. Men sen vill jag komma till att speedwayen är rätt fascinerad att vi kommer väldigt nära med tv-kameror och allting, sådana grejer då. Och därigenom får vi också bilder på väldigt många utbrott och sådana grejer du kanske inte får i några andra idrotter på det sättet. Att du ser inte dem lika väl där, utan här kommer vi väldigt nära förarna och vi ser utbrotten och kanske reagerar rätt häftigt på det tack vare att vi ser dem då.
Och man kan inte komma ifrån att Nicky Pedersen är en härlig personlighet. Och går man tillbaka ett antal år så kändes det som att utbrotten var fler och kom oftare. Ja, verkligen. Han har ju fått några utbrott, men utbrott. Han är ju en otrolig kille. Han vill vinna till varje pris. Han är en tävlingsmänniska. Men alltså, det rinner över för han ibland, så är det bara. Han vill bli världsmästare och då kostar det. Och någonting som jag tycker, jag menar, han har ju fått en del utslutningar emot sig. I alla fall den här som hände i GP till Göteborg. När han var en kul med Saifuddinov, då har det varit fler kollisioner även i senaste GP:et då, men då var det rätt ut flera Pedersen. Men den i Göteborg tycker jag var felaktigt utslutning, och då kan man ju förstå när man lägger så mycket kraft, energi, pengar i VM-serien, så får man sådana domslut emot sig. Ja, det blir ju väldigt tufft. Jag menar, det som du säger, det handlar om mycket pengar och ära och prestige och allting. Men och sen får du ett domslut emot dig som kanske som kostar han dyrbara poäng då i sammanhanget. Men det är ju inte bara Nicky som har fått det emot sig. Jag menar, vi har att Andreas med som har fått klumpiga eller dumma domslut mot sig. Jag menar, likadant han var i final i Göteborg när Freddan gick omkull. Så men Andreas har ju också haft lite motigt, men har hanterat det bättre. Ja, i rättvisans namn så ska vi även prata med Västerviks lagledare Peter Pekka Helgesson. Hur ska ni hålla i det här egentligen? Nej, vi behöver ju ett bra resultat, ett par medpoäng här nu i reservitet här. Och sen får vi väl försöka hålla ihop det vägen ut som det känns, och jag tror att vi fixar det faktiskt. Hur ser du på kvällen så här långt? Nej, men det har väl inte varit den bästa speedway-tävlingen. Det har väl varit lite svårt att ta sig om i och med att banan varit lite tjock. Men det har väl varit helt okej, tycker jag. Vad tycker du är problemet med banan? Nej, det är problem. Men det har varit lite mycket start i mål nu, tycker jag. Och det är väl lite synd. Normalt sett så brukar vi ha en riktigt fin speedway-bana. Och den var kanon innan regnet kom. Så att, men vi får ta de förutsättningarna med nu. Ja, jag tycker förutsättningarna är bra. Det är lite mycket material kanske, skulle varit lite mindre, men är långt tycker jag det har varit bra speedway i alla fall. Är det någonting som du ser hos er som du vill ska hända nu inför resterande av tävlingen? Nej, men alltså vi får ju fortsätta och tugga på och liksom att alla försöker att ta på en gång. Ett bra resultat i reservhitet här nu viktigt för oss. Det har visserligen regn tidigare, men nu så ser solen ut och så sticker ordentligt i den. Så jag misstänker att du kan tycka att det är lite skönt att lämna den där positionen kanske, Pekka. Ja, det ska bli underbart. Tack så jättemycket för att du var med oss. Tack. Ja, vad säger du om det han säger? Nej, det är som han säger, kanske inte tillräckligt med omkörningar som man är van med en bana av Västerviks kaliber, men många duktiga förare, många duktiga startar och sånt, och det är jättesvårt att ta sig om när man vet att man har kanske Thomas Golob eller Nicky Pedersen framför sig, så att jag tycker speedwayen har varit skaplig. Vill se lite mer nu av reserverna, jätteviktig tid som kommer ut för hela kvällens utgång faktiskt för bägge lagarna nu, hur detta reservit går. Ska vi ta och titta på startlistan? Tycker jag. Helt enkelt. Och vad det ger oss, och det brukar du vara så bra på att förklara, Mats. Tack så mycket. Nej, jag skulle försöka gissa till mig någonting här, men Anton har ju flygit iväg på starten där, men inte fått med sig poängerna, så att hoppas att han tänker igenom hur han beter sig i första svängen. Dennis har inte haft någon jättelyckad kväll, inte kommit in i matchen. Tycker Kevin Dolan har kämpat och krigat bra. Även Louis Bridge, men inte fått med sig några poäng. Så att, det känns som vem som helst utav de här fyra faktiskt kan vinna hitet. Ja, de här unga killarna, Anton Rosén och Dennis Andersson, det är ju värdefull erfarenhet som de skaffar sig här. Ja, det är det verkligen. Och vi såg väl Dennis förra hit att han behärskade banan mycket bättre än sitt första, så vi får hålla med Mats där att vem som helst kan gå ut och ta detta hitet. Kevin Dolan har fördelen av att stå på innerbanan i det här hitet. Och han har så här långt en hitseger och 2 enpoängare, en nolla. Medan Anton Rosén har kört in 1 poäng på 2 hit. Dennis Andersson har också 1 poäng på 2 hit. Och Louis Fischer har 4 hit, 3 poäng. Mm. 32-28 för hemmalaget nu när vi fortsätter matchen andra halvan.
är Västervik. Har haft ledningen från första heatet. Men den längre knoppat in lite grann. Gjorde så i det tionde heatet. Dolan, titta. Han är i ledningen. Och Bridger finns det bakom. Rosén är uppe på en andra plats. Och det är 5-1 för hemmalaget. Kommer Dennis Andersson. Försöker på utsidan. Titta Dennis Andersson. Kommer han runt? Visst gör han det. Han får res på cykeln. Men han hanterar det. Och är tvåa. Rosén kanske kan svara på insidan. Nej, det räcker inte. Titta vilken omkörning utav Dennis Andersson. Och det är 4-2 för hemmalaget i det här läget. Lewis Bridge, han får också där ute för han tror att det fanns lite fäste och han kommer nog förbi han nu. Ja då, här en hård kamp, sista varvet nu. Ska Lejonen kunna köra till sin 3-3 här, Rosén mot Bridger. Dennis Andersson täcker det på insidan och då kanske Bridger kan komma runt. Ja, ja han gör det! Och det blir 3-3 hitet. Nej, det var ju kvällens hit. Vilken dramatik. Ja, det var Kevin Dolan som vann hitet. Det var ingen snack om. Han tog starten. Det var klockren. Och sen kontrollerade han hela. Men bakom hände det sannoliken saker. Ja, det är så kul att se Dennis Andersson med gå ut. För vi har inte sett någon förare knappt att gå ut och runda efter några varv. Liksom, utan han, titta här, han går ut och hämtar fästet. Väldigt bra gjort. Och så får han resa också, men han får ner cykeln. Och sen här målgången, där Dennis Andersson ligger på insidan och Rosén ligger precis bakom och kan ridge runda honom. Och 3-3 alltså i det här hitet. Och 35-31. Ja, då tar vi genast och kastar oss in i startlistan för hit nummer 12. Så där ser det ut och vad säger du, Mats? Ser du den? Klar fördel Nicky Pedersen med tanke på poängskörden så här långt. Kolla bara inte kört tillräckligt många hit än, men det känns som det är de två som säger det för nu. Frågan är om Nicky Pedersen ska få revansch på Thomas Gollob som spöade Pedersen i deras tidigare möte. Då Gollob stod på innerbanan, då stod ju Nicky på andra banan. Nu är det Nicky som står på innerbanan och Gollob på ytterbanan. Där har han en tuff uppgift. Pedersen och Chris Harris närmat bredvid sig. Och sen Piotr Swiderski som haft stora problem på den här banan den här kvällen. Inte alls fått att stämma. Körde ju riktigt bra med solsäsongen också, kör bra tycker jag. Den här säsongen, men som vi hörde Freud prata om tidigare intervjun, har han inte varit här och kört tidigare. Vilket inte gör livet lättare. Nej, men jag såg att han hade bytt cykel nu till detta hitet och se om han kanske får det att stämma bättre med en annan cykel. Nicky Pedersen som kört fyra hit så här långt och tappat en poäng om man inkluderar bonuspoängen för mettan som han tog tillsammans med David Rud. Gollob har ju också bara tappat en poäng. Det kommer i förtidigt mot Rud. Intressant. Ja, det är Nicky Pedersen. Men Gollob får en riktigt bra första kurva. Och Gollob upp i ledningen. Vilken start och vilken första kurva. Och det är Harris som är trea. Gollob var riktigt het där. Och nu har han redan fått en lucka till Nicky Pedersen. Han åker riktigt fort nu. Mycket problem att hänga med han. Och Swiderski krigar på det bakom. Men Harris åker i rätt spår just nu. Tar inte in någonting nämnvärt. 4-2 för hemmalaget som är på gång att utöka sin ledning. Nicky Pedersen hänger inte med Gollob i det här hitet. Nej, det gör han inte. Men vi ser också att materialet har flyttat ut så lite så det finns lite att åka i ruta. Och vi får en hitseger här från bana 4 av Thomas Gollob. Som är så nöjd, som höjde näven när han skar mållinjen. Det där betyder mycket förstås. Ja, det gjorde det. Och som han gjorde det med han. Han fick en otrolig fart igenom första svängen.
Titta, Thomas Golob som får ta emot ovationer nu från hemmasupportarna. Här har vi startögonblicket igen. Varför hänger inte Nicky med här? Jag vet inte hur mycket han satsar, men å andra sidan Thomas Golubs första svängar är så enormt effektiv. Alltså han drar ju med 5-6 meter med en gång, och som Thomas åker just nu så är det inte lätt att åka ikapp det heller. Så att det känns lite grann som när Nicky har prövat ett eller två varv och ser hur pass fort Golub åker, då är det inte lätt att komma ikapp. Nu är det detta hitet, även förra hitet, bevis på att nu går det att åka lite grann ytterbökare. Så att hoppas att det släpper för en del andra vågar satsa ute nu, för nu går det fort ute. Ska vi ta ett litet snack om det förra hitet också? Vi såg ju en rolig omkörning till exempel. Ja, jättekul. Killarna varierar placeringen hela tiden, och framförallt så visar de att det går att åka överallt på banan. Och bra rutinerat hit, förra hitet. Det var ett fantastiskt bra hit. Vad var det som gjorde så bra? Fyra killar kan man säga som vill vinna, satsade, så prövade, hade ingen annanstans att vara än på ytten, och då tog Dennis den chansen och gasade på där ute, och det lyckades också, så att tätt och bra hit. Ja, vad kul att se. Ja. Nu så tar vi en titt på hit nummer 13. Startlistan som ser ut så här. Och Mats. Ja, vad ska vi säga, Nora? Nej, alltså det är likadant här. Det drar ihop sig i slutet här nu. Det blir tuffa och bra hit, och nu kommer David Rud kommer att komma ut där. De toppar och tar bort förmodligen och misstänker att Svidersky är det i det här hitet. Så att det blir spännande i slutet. Alltså det är bra hit hela vägen fram nu. Hjärthoppning förstås för Lejonen när man ligger under med 6 poäng. David Rud kliver in här. Sista ridersheetet för skadade Chris Holt och Day Watt nu på innebanan. Nu är det lite upp till bevis för Day Watt. Och Bjarne Pedersen och Nils Christian Iversen. Iversen på bana 4. Vad ska han kunna göra därifrån? Ja, vi såg i Gollum kunde göra någonting därifrån, så vi ser om han tittar på förra heatet. Nej, jag känner nog till banan, så vi har ett verkligen spännande heat framför oss. Men här behöver Lejonen knapna in lite poäng om man ska ha en chans att kunna få med sig någon poäng ifrån den här matchen. Domaren håller starten väldigt länge. Är det problem med tejpen? Eller vad är frågan? Det är klarare utesluten tycker jag. Nils Christian Iversen utesluten. Han var inte framme vid tejpen i tid. 2 minuter hade gått ut. Ja, det måste varit så, för det reflekterar inte över. Jag bara så att han tänder röda lamporna, men det måste vara att 2 minuter har gått ut. Han är inte startberedd, då åker han ut. Hoppsan! Jag hade inte ögonen på klockan. Frågan är hur många sekunder det handlar om. Det kan ju vara så också, från våran position är det svårt att se Iversen hur publiken står uppe. Nu ser vi. Ja, titta. Watt gör sig beredd, för de rullar fram samtidigt. Ja, det är hårt dömt. Hårt dömt är det. Iversen borta. Och bara 3 förare kvar. Ja, nu. Och Iversen förstås mäkta irriterad, frustrerad efter det där domslutet. Det blir Göran Svedberg som är domare i den här matchen. Och i 13 ska iväg nu med Watt och Rud mot Bjarne Pedersen. Och Watt tar starten, men Bjarne Pedersen hänger på utsidan. Han rundar Watt, han tar ledningen. Ja, Bjarne Pedersen är grejen, en viktig 3 poängare här. Det är Watt, närmast den som bakom. Ja, försöker nå i kapp. Ja. Försöker åka långt ut och vända till för att få långa raka Watt.
gör han samma sak igen, men nu har Pedersen flyttat ut lite grann. Och titta fästet, farten. Och nu är det bara strax ett halvt varv kvar. Och Bjarne Pedersen, han grejar det här. Han tar hand om hitstegen och får 3-3 i det här ritet. Och då har vi 42-36. Ja. Ja, vi har med oss Nils Christian Iverson. What happened really? I don't know, you have to speak to the referee about that, you know. I think he robbed my points and I think he's just trying to fucking kill this meeting. All right. But what else do you have to say about it? What do you think about how he acted, the referee? Yeah, I think it's the most stupid thing I've seen in a very long time, you know. I was ready when the clock hit zero and you know, I can't see why he excluded me. I think he's I have to be careful what I'm saying, but I'm not very happy. All right, I'll leave you with those words. Thank you so much. Ja, det kom ut en del fulla ord ändå, trots att han försökte vakta sin tunga. Vad säger du om det beslutet? Ja, frågar du mig så kan jag inte med den här 2-minutsklockan överhuvudtaget. För du tar bort all som helst feeling från en domare gentemot förare och publik. Står det 0 på klockan och domaren inte, eller föraren inte färdig, då kan inte domaren ha någon feeling. Då är det kört. Då är han utsluten. I det här fallet tycker jag faktiskt att både Dave Ott och Nils Christian var... Ja, det verkar inte som att Iverson får någon kontakt med domaren där. Och därmed så tar vi en titt på startlista hit nummer 14. Mats, berätta för mig. Vad behöver jag veta om det? Ja, ser ut att kunna bli ett av kvällens absolut tuffaste och bästa hit så här långt. Men som vanligt så drar det ihop sig hit 14, 15, 16 är sån här höjdare som vi ser fram emot. Ja, 42-36. Alltjämt 6 poängsledning för hemmalaget inför det avslutande heatet innan nomineringarna kommer. Ja, jag undrar om Nick är riktigt nöjd med att ha förlorat 2 heat på raken över Gollob där. Så han känner nog en stor revanschlust, kan man tänka sig. Och nu får Pedersen chansen då från bana 4. Se vad han kan åstadkomma därifrån. Han har Gollob precis innanför sig. Sen är det Thomas Kapinski som står på bana 1. Sen ska David Rud ut också. Han har ju dubbel hit här. Och han har bara halvminuten kvar. Nu får han skynda sig. Det gäller förstås att han är medveten om vad som hände i det föregående hitet. Men det kändes väldigt hårt dömt. Watt och Iversen åker fram samtidigt. Och man känner ju att det ska vara så sportsligt som möjligt när det gäller elitserien. Ja, det var hårt jobb. Nu koncentrerar vi oss på det 14 hitet. Rud är redo. Ja, titta här då. Gapinski, Rud sida vid sida. Gollob och Pedersen hamnar väldigt långt ut efter. Och är väldigt långt efter. Och Gollob kommer med på utsidan. Och det är 5-1 för hemmalaget. Nära det att Rud och Gollob är ihop, men Gollob vek ihop sig, kom in framför Rud och är 2 bakom Gapinski. Och Pedersen, nedsprutad, har problem. Och här är Westling på väg att avgöra matchen. Och Pedersen stannar på stopp, eller om han slår av, har gett upp. Och alldeles strax är det bara ett varv kvar. Gapinski, Gollob, de båda polska förarna tillsammans. På väg att punktera den här matchen redan i det 14:e heatet.
Och nu vajar Västervik-flaggorna. Japinski tar sin första hitseger. Och Golob fullbordar. 5-1, Rudi 3 mål. Och 47-37. Västervik har vunnit den matchen. Ja, det har de. Och det var väl inte där man räknade med att Japinski skulle slå till riktigt. Men han gjorde riktigt, riktigt bra första böj. Pedersen var nog lite... Här får vi starten återigen. Och Nicky Pedersen hamnar väldigt långt ut. Det fanns inget utrymme från honom där. Och Golov kommer runt Rude. Och sen så kunde hemmaförarna köra till sig där för mättan. Vi har 2 hit på den här matchen. Missa inte dem, vi är alldeles strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Västervik och matchen mellan Västervik och Lejonen i Speedwayens elitserie som står 47-37. Vad innebär detta egentligen? Egentligen så innebär det att det är 2 gratispoäng för Västervik som de vunnit med åtminstone 49-47, så att matchen är mer eller mindre i praktiken kört för Lejonen till. Vi gör så att vi tar en titt på hur det har gått, eller hur det står rättan sagt, på övriga arenor i elitserien. Och ser att det är som följer. Vetlanda Vargarna står 54-36. Ja, ett väntat resultat tycker jag. Rospiggarna Piraterna står 36-30 och Smederna Dackarna 42 lika. Ja, 42 lika. Smederna ser ut så här långt i alla fall och gör en jättematch mot Dackarna. Och ett resultat som jag skulle kunna tänka mig om Smederna vinner inte alls är väntat. Ja, vi tar en liten titt på kvällens poäng för Västervik till att börja med. Vad säger du om det, Mats? Fantastisk jämnhet i hela laget igenom. Jag tänkte just på en sån kille som Chris Harris förut. Man tycker inte han har presterat, va? Men han är med där bak och plockar den viktiga enpoängen. Och så sticker han upp och tar en 2-poäng. Så att jättejämnt i hela laget. Och en reserv, Kevin Dolan, har tagit 8 poäng så långt. Fantastiskt bra. Vilka kommer vi se i hit 15 och 16 då? Ja, vi lär väl se Bjarne Pedersen och Thomas Gollob i hit 15, eller hit 16 förlåt. Och sen ska det bli lite intressant att se vad lagledningen väljer, om de försöker matcha reserverna nu någonting i hit 15 eller något. Vi gör så att vi tar en titt på motståndarlaget. I en prekär situation får man ju säga. Lejonen, så ser det ut med de individuella poängen i alla fall. Och vad säger du om det, Mats? Ja, alltså tittar man på poängen här så är det 2 förare, kanske 3 förare. Det är vad kom tillbaka bra i slutet där som har presterat. Och det räcker inte riktigt till, så där ska jag inte varit här förut. Det har han inte, men han har kört ganska mycket speed. Han får 0 poäng och det vinner man heller inga matcher på. Så att jag är lite frågande och funderande på. Jag tycker Nicky har åkt mycket ikväll. Och det är inget bra sista hit där, om det är så att han kanske vill vila i nomineringshiten här och Leif Fröjd, Anders Fröjd hittar på något annat. För att det också står som det står. Ja, precis. Vi tar helt enkelt och pratar med Peter Pekka Helgesson, lagledare i Västervik. Hur funderar du nu kring de här nomineringshiten? Nej, jag tror det är ganska lätt faktiskt. Vi har varit och tagit hit 15 i rad på bana 4, Thomas Kapinski. Ihop med Iversen i blått på bana 2. Och i Zetskston åker vi Bjarne Pedersen i rött på bana 3 och Thomas Golov i blått på bana 1. Varför har du valt så här? Nej, jag tycker att det är det som känns vassast nu på slutändan här. Så att jag går lite efter hur han sett ut i formen. Och Gapinski gick ut och gjorde ett riktigt bra hit nu, så att han är värdig att få vara där. Thomas Gollob på bana 1 i 16, Peter, något som du själv har valt eller har han valt det själv? Jag säger exakt som det är, att idag åkte kronan fram faktiskt. Jag kan inte tänka mig att ha det så. Ja, så kan det också gå till. Tack så hemskt mycket. Tack. Vi väntar in Anders Fröjd och tar en mejlfråga slingen. Är du med, Mats? Ska vi se vad vi kan få fram här nu? Ge mig något enkelt. Vi får väl se. Jag vet inte vad du tycker är enkelt och svårt. Det är Marcus som undrar följande. Hur tar man ut ett lag och är det skillnad på vilket nummer man har på vätten? Är det bättre eller sämre om man kör med till exempel 2 gentemot 5?
Ja, alltså det är så individuellt från lagledare till lagledare. Förut kallar man ju heatledarna 1, 3 och 5. Det finns egentligen inga heatledare, så lagledaren bestämmer och väljer. Tar man bana som startnummer 2 på hemmaplan, väldigt bra startnummer. Dels så startar man på bana 1 i första heatet och så åker man, som man säger, ett halvt reservhit i heat 5 då. På bortaplan är nummer 2 ingen tacksam uppgift alls. Det är starta på ytterbanan och ganska många hit innan det blir vila då. Men normalt sett så tar lagledningen ut bra, duktiga förare på de startnummer som avslutar tävlingen framåt hit 13-14 när det liksom drar ihop sig. Så att om jag förklarar bra eller dåligt nu, det vet jag inte. Men det är, alltså, det är likadant om man tittar i ett tävlingsprogram, så nummer 4 på bortaplan är heller ingen tacksam uppgift. Man pratar ofta om han börjar tävlingen dåligt, men det är alltid bana 4 på bortaplan när man också nummer 2 eller nummer 4. Och ingen tacksam uppgift, starta en tävling bra. Jag tycker att du förklarar jättebra och det hoppas jag att Marcus där hemma i tv-soffan gör också. Nu så, Anders Fröd, lagledare i Lejonen. Berätta hur du funderar inför de här nomineringshiten. Nej, vi måste ha lite flyt här att de inte kommer i mål och så. Så att, men vi kör vit day what från bana 1 och så ger vi Dennis Andersson chansen, tycker jag. Han visar bra kämpatakter hit 11 och så han får bana 3 då i gult. Och sen i 16 hitet så kör Nicky Pedersen i vit från bana 2 och David Rud gul bana 4. Mats, du var ju osäker på om Nicky skulle komma ut. Ja, jag vet inte om det förut, om Nicky gav upp självmant på grund av att han blev nedskratt eller om han hade ont eller någonting. Nej, han hade problem med sin cykel, så han bytte cykel, va? Och det låter väldigt konstigt, men den gick inte, den här cykeln. Och Nicky brukar alltid komma med 2 eller 3 cyklar som alltid går lika bra, så jag vet inte vad det var. Har du några fler funderingar som du vill dela oss inför den här avslutande hiten? Nej, jag hörde vad Mats sa förut om olika hitledare och så. Han nämnde att nummer 2 är väldigt viktig hemma och nummer 4 är väldigt viktig borta. För han kör ju det hit 5 innan man får toppa, så att han hade rätt i det han sa. Tack så hemskt mycket, Anders. Ja, tack. Där fick du minsann ett kvitto på att du faktiskt förklarar väldigt bra. Okej. Okay. Man kan titta här nu, Nora, när vi pratar förut lite grann, att de kanske ger reserverna lite chanser. Men samtidigt så är det en bonuspoäng att köra om i höst också. Så att det gäller ju att de tar så mycket poäng som möjligt hela vägen. Och jag förstår lagledningen här. Ska vi ta en titt nu då på hur startlistan hit 15 ser ut? Ja, vi kan konstatera här att varje poäng som Dennis Andersson tar i detta hitet är en stor prestation. Tuffa killar han har emot sig. Ja, men det var ju roligt att någon gång för en gång skulle höll med Mats. Ja, det var det. Nu ska vi koncentrera oss på avslutningen utav den här matchen. Det är alltså Västervik har en 10-poängsledning. Och ja, det är kul att se Dennis Andersson att han får chansen här i det första nomineringshitet. Ja, jag tycker det är roligt. Fred, han brukar faktiskt vara duktig på att släppa fram sina svenska killar i de här hiten. Visst, det är en bonuspoäng att köra, men de andra förarna han hade att välja, de har inte rosat marknaden här ikväll, så det är helt rätt. Och Nils Christian Iversen vill förstås avsluta på ett bra sätt med tanke på den snöpliga uteslutningen i det 13:e heatet. Och Thomas Kapinski från bana 4. Jag ska komma ihåg att när han tog hitsegern här i 14:e stod han på innerbanan. Men vi har sett att det går att vinna starter komma runt i första kurvan från bana 4. Nej, men det är ett intressant hit för Daywatt har åkt bättre och bättre tycker jag också under kvällen. Så kommer han iväg där så kan det bli en härlig fight, man. Ja, matchen avgjord, men vi hoppas på underhållande hit, de två avslutande. Nu är det 10 sekunder kvar på 2 minuters klockan, men nu är jag samtliga före på plats. Och det är Watson, tar starten, Iversen, Gapinski. Iversen hade ett litet res. Nu ska vi se om Watt kan hålla den här ledningen. Han har ingen hitseger. Nu kommer Iversen på insidan. Och Dennis Andersson gör det riktigt bra. Dennis Andersson har tagit upp kampen med Gapinski. Ja, oj!
så nära att Japinski kör på Iversen. Riktigt otäckt. Och Iversen hinner upp, kommer av banan. Det var riktigt nära att Japinski och Dennis Andersson har hittills stoppas. Hittills stoppas. Vad är det som händer? Det var ju inga problem. Iversen var ju av banan. Det var ju lugnt. Nej, jag fattar ingenting. Fan, det var väldigt lugnt om man säger så. Okej, domare Per-Göran Svedberg fryser hitet. Och ordningen som var då när hitet avbröts gäller. Ja. Och domaren har ju möjligheten att frysa ett hit om man stoppar det när som helst. Ja, det har han. Visst, han kan frysa i detta läget, men det var rätt så utspritt efter den här incidenten. Men däremot Dennis, han var ju på gången redan innan, så han var väl värd poängen han fick. Och ni kanske minns när vi sände matchen mellan Indianerna och Piraterna. Då var det ju en het diskussion efter det sista hitet. Där Stefan Andersson var kritisk och tyckte att domarna skulle frysa hitet den gången. Och det är ju samma domare som finns här i Västervik. Jag vet inte, Mats, vad du har för synpunkter när du jämför de här två matcherna nu? Ja, kanske svårt att jämföra just de här två matcherna. Men även om man kan frysa ett hit, så vill man gärna reda på varför det kom upp en röd lampa överhuvudtaget. Och hitet stoppades ett halvt varv efter att Iversen redan var på inneplan. Så att jag fattar ingenting. Och här har vi poängställningen då ifrån det 15:e hitet. Där alltså Watt tar hand om hitsegern. Och Dennis Andersson får en poäng och två poäng till Japinski. Och 4-2 för Lejonen. Och då har vi 49-41 inför det sista hitet. Det kan ju vara viktigt för framtiden när bonuspoängen ska köras om senare. Så, ja. Nicke Pedersen kommer ut här till det sista hitet. Hade strul med cykeln i det föregående hitet. Tillsammans nu med David Rud mot Thomas Golov och Bjarne Pedersen. Det kan bli en intressant avslutning på den här matchen med de här fyra nattkunniga förarna. Det skulle vara kvällens hit, brukar jag säga det sista. Men nej, det ser onekligen intressant ut. Och se om man kan ta det för fjärde gången Golov slår Nicke. Se vad Rud kan hitta på där från sitt ytterspår med. Jag har sett Golov komma runt där och var någon annan med innan. Nicke Pedersen som inleder kvällen med två hitsegrar. Sen kör han in en förmätta med David Rud. Sen har blivit en tvåa igen och en nolla. Thomas Golov, han har bara tappat en poäng så här långt den här kvällen om man räknar hans förmätta som han tog med Gapinski i det 14:e hitet. Rud har 11 fram till det här sista hitet. Och Bjarne Pedersen har tagit 9 och hitsegrar, en andra plats och en tredje plats. Tack då för det avslutande 16:e hitet. Och det är Nicky som hoppar iväg i andra bäst, men hitet stoppas. Och det är ojämn start. Nicky, han lurar domaren lite. Ja, det är Nicky som rycker till. Och han är inte emot tejpen, men en ojämn start för samtliga förare ska stå blickstilla när grön lampa är tänd. Okej. Okay. Varning. Han fick en varning. Fick en varning. Nicke Pedersen. Här är en intressant grej. Tobias, berätta nu. Vad gör man med Nickes bakdäck? Jag vet inte, jag har sett innan under kvällen att de har varit framme och spänt hans bakkedja, så jag vet inte vad egentligen han gör det in i det sista. Man såg att Greg Hancock höll på med det där i GP till helgen i Köpenhamn. Ja, det är väl, de vill väl ha det perfekt. Så är det, det är detaljer. Det är detaljer. Anders Freud tar position för att kunna se det här avslutande hitet. Och nu står alla uppe på den läktaren vi befinner oss. Alla
blickarna nu riktade mot tejpen. Nu vill domarna förstås av framförarna att de gör sig beredda. Nu ska vi väg till 16:e heatet. Ja, det är Golov som får den bästa starten. Och flyttar ut och Pedersen och titta. Där gav Golov utrymme för Bjarne Pedersen som kom på insidan. Snyggt körd utav Golov i den första kurvan. Och nu är det 5-1-läge för hemmalaget. Och Nicke Pedersen, han är en bit efter. Och nu kan Västlingsförarna kontrollera det här. Det är svårt för han att göra någonting. De åker väldigt fort där framme med och de hittar Raceland hela tiden. Så Golov åker stilfullt. Det är härligt att se Thomas Golov när han är på det här åkhumöret. Ja. Han hade ingen bra match förra veckan mot rotpiggarna, men desto bättre den här veckan. Han bara flyter fram. Sista kurvan och Golov, han avslutar med en hitseger och Bjarne Pedersen tar 2-poängaren 5-1 för Västervik. Nicke Pedersen 1-poängaren och ja, Pekka Helgesson kan nu vandra ut för att gratulera sina förare efter seger 54-42. Och när det gäller Lejonen så tog du ut sin rätt där med Riders under andra halvan. Ja, det gjorde de. De åker inte fullfölja hela vägen. Men det är konstigt. Nicky, han går på det bägge gångerna i startböjen. Att han hamnar utanför Golov och kommer inte runt han. Oj, nu bjuder Thomas Golov på en liten specialuppvisning. Publikfrieri. Ja, seger alltså för Västervik mot Leonen med siffrorna 54-42. Vad blir det avgörande? Ett jämnt, hemmastarkt Västervikslag tycker jag, där alla plockar mycket poäng. Leonen är alldeles för ojämn ikväll, inte alla presterar och man kan inte begära att Nicky Pedersen och David Rus ska ordna en seger. Men det sista hitet var jätteviktigt tror jag för Västervik att ta med sig ner till Leonen, för Leonen är otroligt svårslagna i Gislaved också. Så att välbehövliga poäng i slutet här. Men varför räcker inte de där under till? Ja, alltså just nu så är det ju så att Lejonen har ju inte Chris Holder som är tanken att det ska vara en stjärna. Ledams inte med heller. Och, lite grann kanske som Fröjd och med säger då, att Svidenska har inte åkt där förut och de provar lite nya namn och haft lite oflytt hela kvällen. Och, alltså mot Västervik hemma får man inte ha något strul överhuvudtaget. Utan där måste alla ligga på topp alltså. Ja, vi ger ordet till kommentatorsitten. Ja, och Tobias, min fråga till dig är, vad säger du om underhållningsvärdet i den här matchen? Nej, det var väl ändå rätt så högt att börja med, men sen efter pausen så drog Västervik ifrån och hade ju även lite otur där när Nils Christian blev utesluten och men Bjarne räddade upp med en 3-3 och sånt där, så nej, de vann rättvist. Och vi ska titta på det som har hänt och börjar med hit 11. Och 32-28 var ledningen för Västervik inför 11:e heatet där Kevin Dolan utan problem vann heatet, hans andra heatseger. Men det var kamp bakom minsann. Dennis Andersson och Lewis Bridger hade en kamp med Anton Rosén. Det var nästan kvällens heat, det får jag lov att säga. Det var roligt att se. Ja, det var sannolikt sevärt. Han kom omkörningen med utav på mållinjen. Och Bridger tog in poängaren framför Anton Rosén. Och sen blev Nils Christian Iversen utesluten i det 13:e heatet. 2-minutersklockan hade gått ut. Domare Per-Göran Svedberg anförde att han inte var startklar. I det 14:e heatet så var det Japinski och Thomas Golov. Thomas Golov kom runt i blå hjälp förbi David Rud. Nicky Pedersen var inte alls med i första kurvan. Fick en väldigt lång första kurva. Och en femetta, Japinski Golov. Snyggt kört. Och då punkterar man matchen. Här i det 15:e heatet så kom omkullkörningen Iversen. Det kommer för långt ut, tappar kontrollen. Och nära att Japinski kör på honom. Men han hann undan. Och här stoppade domaren heatet. Och frös heatet. Ordningen då.
4-2 för Lejonen. Och till slut alltså en komfortabel hemmaseger för Västervik, som har fått en riktigt bra start på den här säsongen om man jämför då med i fjol, där de hade väldigt tufft inledningsvis. Och frågan är då, när det gäller Västervik, hur långt kan det här räcka? Vi var inne på det i början på matchen, man har en intressant laguppställning och när Lagota tillbaka. Ja, de var väldigt intressanta. Jag menar, Chris Harris tar 4 poäng idag. Visserligen väldigt väderfulla, men jag menar, han kan ju också höja sig. Ja, det ska bli spännande att fortsätta följa Västerviks framgång. Ja, men visst ska det. Tack så hemskt.